Välkommen till Vision Sverige. Vi sänder från Norrköping ikväll och jag heter Stig Nyhus. Vi har ett antal gäster här ikväll, men först ska vi gå direkt till Filip Holmberg från Israel. Filip, hör du mig? Jamen, jag hör dig mycket väl, Stig. Ja, vi har ju med bestörtning hört vad som händer i Israel. Kan du ge oss lite rapport? Var befinner du dig nu någonstans? Jag är i Haifa, en stad som ligger ute efter kusten lite längre norrut i landet. Jag har ju åkt med båten Elida från Sverige, först 2,5 veckor från Hönö till Gibraltar. Och sen flög jag hem några veckor och sen så och flög jag ner till Cypern och var med på den sista etappen här som gick för 5-6 dagar sedan. Så att jag har kommit med båt till Israel denna gång och det är min första gången i mitt liv. Ja, det låter ju jätteintressant. Ja. Nu har vi ju med bestörtning hört allt som händer. Kan du ge oss en rapport från var du är? Du är väl inte direkt i stridszonen, förstår jag? Nej, verkligen inte, långt ifrån. Utan vi är ju då mera i norra Israel och här har det varit väldigt, väldigt lugnt. Och sanningen att säga var det så att jag satt och läste Bibeln här igår morse när Marcus Ackerman, som är föreståndare för huset här i Haifa som tar emot nyanlända olim, kom ner och frågade mig: har du sett, vad har du hört vad som har hänt? Och jag var helt omedveten, och då talade han om att många terrorister från Gaza hade kommit igenom stängslet eller gränsen över till Israel och att det var en fruktansvärd oreda alltså. Vad är det senaste du hört i nyheterna där nere, vad som händer just nu? Ja, nu är det ju så att Israel har kommit igång ordentligt med sin motkampanj och man har med flyg bombat och angripit många av Hamas platser där de tillverkar de här raketerna och som är deras kommandocentraler. Och Man har också mobiliserat, så även reserver är inkallade och man har fört trupper både till Gaza-området och till den norra gränsen mot Libanon. Ja, men jag hörde att det verkligen blivit överraskade och var inte på något sätt förberedda att det skulle hända. Stämmer det? Ja, så har jag förstått det så också, och jag för min egen del kan inte riktigt förstå att det kunde hända, därför att den här gränsen är ju väldigt väl övervakad på olika sätt, både teknologiskt och med folk. Men det som hände, som jag förstår det, var ju att Hamas skickade iväg väldigt, väldigt många raketer mot Israel, och det var sammanlagt omkring 5000 som skickades iväg, och i skydd av de raketerna som hade man drönare som släppte ner bomber på de här platserna där israeliska vaktposter vakade över gränsen. Så jag tror att det kan vara en förklaring. Och också i skydd av mörker och under den här beskjutningen så hade man folk som kom med såna här skärmar, paragliders, över gränsen och på det sättet tog sig över. Så de kunde vara behjälpliga kanske för de som var på väg in? Jag tror så, precis. För det var inte så att det var någonting i vädret, det var någon storm eller någonting sånt på gång? Inte alls som jag har hört talas om, utan en sak som någon nämnde för mig var att det kan också ha varit en allvarlig cyberattack som gjorde att en del saker kanske inte så syntes eller upptäcktes på samma sätt som i normala lägen. Jag hörde också att det verkar vara någon beskjutning i den norra delen från Hezbollah också, kommer väl från Libanon? Ja, det har det varit, men det har varit väldigt begränsat. Det har kommit, tror jag, 3 raketer från Libanon över till Israel, och Israel har å sin sida då svarat med en del artillerield mot speciellt ett tält som har legat egentligen inne på Israels område. Men mer än så har det inte blivit, så jag tror de är ganska försiktiga från båda sidor att trappa upp situationen. Ja, det förstår jag. Jag har förstått att de har börjat med flygattacker också mot Gaza. Ja, mycket omfattande flygattacker. Jag tror jag läste någonstans bara här innan mötet nu
eller sändningen, att 300 flygplan har varit i luften vid olika tillfällen och attackerat mål in i Gaza. När hade du planerat att lämna Israel? Skulle du vara där ett tag eller räknar du med att komma ut nu? Jag hade tänkt, jag har ju en biljett till imorgon kväll, så jag vet faktiskt inte hur det går, utan jag får se morgondagen an och kolla med Tel Aviv och med alltså, flygplatsen Ben Gurion om mitt flyg går. Men jag vet faktiskt inte riktigt hur det blir. Hur är det med nyhets, hur mycket av israeliska nyheter når fram till det? Eller lyssnar du på CNN och andra nyhetskanaler eller hur går det till? Ja, om jag ska riktigt ärlig har jag inte lyssnat på mycket nyheter egentligen, utan det har ju varit så här att jag är här och jag jobbar ju väldigt mycket med bön inom Ebenezer och vi har samlats på Zoom, en sån här internationellt redskap då, via datorer, och vi bad en större delen av gårdagen och idag har vi bett mycket också. Jag har bett mycket med personalen här på i huset i Haifa, så att jag har mest ägnat mig åt bön snarare än att titta på nyheter. Men jag har följt en del nyhetsappar och fått en hel del information på det sättet. Ja, det är väldigt viktigt det ni gör också, att vara med och bedja i en sån här situation. Mm. Det är ju, jag vet inte hur många människor som har dödats, men det är ju väldigt många vad jag förstår. Ja, jag tror att det kommer att komma över 1000 och det är väldigt illa, men det som är, tycker jag, ännu mycket värre, det är att det är så många som har blivit tillfångatagna och som är liksom fast i Gaza, som har blivit förda dit, både barn och gamla och män och kvinnor, och till och med döda kroppar har de tagit med sig in till Gaza. Ja, det är ju fruktansvärt att höra detta. Mm. Men vi är väldigt tacksamma för en rapport från dig. Är det någonting mer du känner du vill tillägga? Vi står givetvis med er i bön också, ni som lyssnar på Vision Sverige. Vi går upp med en vädjan till er också att avsätta tid i bön och be för situationen i Israel just nu. Så står vi med er, ni som är med och ber där nere. Ja, just det. Möjligen skulle jag, om jag får tid att säga några par saker, par minuter, så är ju att jag tror att det här är en tid vi ska stå tillsammans med Israel. Och det är ju också glädjande att många regeringar och länder i världen har ställt sig på Israels sida. För att det här är någonting av yttersta ondska, anser jag. Total hänsynslöshet, och det är ett sånt liksom måttlöst hat emot det judiska folket och mot Israel. Och därför så behövs det människor som står upp tillsammans med Israel och som välsignar Israel och vill stödja och hjälpa på alla sätt vi kan. Och det kan vi göra genom bön, men vi kan också vara med och ge till sådana, att hjälpa de familjer som har drabbats särskilt hårt av den här terrorattacken. Ja, du har rätt där. Det finns ingen rim och reson att ha ett sånt här hat mot Israels folk. Utan det ligger ju i den andra dimensionen, det här hatet. Ja, det gör men, det faktiskt. Vi verkar vilja stå upp för Israel. Mm. Så vi ber om Guds beskydd över dig också, Israel. Där nere. Ja, tack. Mm, tack du. Tack för att ha varit med oss här ikväll. Och vi fortsätter och försöker ha kontakt med dig och se vad som händer. Mm. Ha det så bra, Filip. Och tack för att du var med oss ikväll. Tack. Ja, det var direkt ifrån Israel med Filip Holmberg, och du hörde vad han sa, att vi behöver stopp för Israel och beda för Israel. Men innan vi ska intressera våra gäster för ikväll så ska vi gå över och lyssna till en sång. Välkommen tillbaka. Vi hade haft en rapport från Israel, men nu har vi våra gäster här ikväll, och det är Linda och Ingmar Andersson från Rörviks församling nere i Småland. Stämmer bra. Men du är välkommen också, du som sitter och tittar. Det här programmet är för dig. Vi vill att du ska få uppleva Gud här ikväll. Och att du ska få ta del av deras vittnesbörd. Och vad de har upplevt i livet. Du kanske har samma frågor som de hade en gång. Men du kanske kan få svar på de frågorna här ikväll. Men det vi vill mest är att du ska få uppleva Jesus ikväll. Och du som är sjuk, vi vill att du ringer in bönämnen. Så i slutet av vårt program så kommer vi be för bönämnen här i programmet. Du kan gå in på Facebook och skriva in till exempel i kommentarer, så skriver vi ner det och så tar vi med bönämnen här. Men nu välkomna nu Linda och Ingmar. Mm, tack. Kul att ni är här. Ja,
Tack. Ska bli spännande att höra vad ni har att berätta för oss. Ja. Ni kommer från Rörvik. Var exakt ligger det någonstans? Rörvik ligger nere i Jönköpings län, södra del, där i Sävsjö kommun. Södra delen av Sävsjö kommun. Men det är Jönköpings län då? Ja, det är precis på gränsen ner till Kronoberg där. Ja, ja, ja. Mm. Sen är jag, du kommer från Vadstena. Jajamän. Där jag bor nu. Ja, ja. Det är underbart. Och du är göteborgare. Ja. Jag var ju fast i Trollhättan, det var mycket Göteborg. Jag gillar Göteborg också. Mm. Men jag gillar Vadstena fantastiskt. Det är en underbar liten stad. Ja. Men vem är ni egentligen? Ni är ju bägge två pastorer. Ja, stämmer. Och ni gick bibelskola eller pastorskola. Var var det någonstans? Örebro missionsskola. Kommer ni samma år eller var ni så var ni? Nej, jag var året före. Okej. Okay. Så vi gick i varsin klass. Men i slutet av utbildningen så blev, ja men det var så att vi fick samma väg till skolan och så började vi umgås och så blev det vi. Ja, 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 ni har fortsatt på samma väg. Ja, precis. Ja. Ja, men det är så det går till. Ja. Ja, det var ju fantastiskt. Men när ni gick på bibelskola, hur kom det så att du gick på bibelskola till exempel? Ja. Ja, det var ingen självklarhet på något sätt. Inte någonstans med Gud heller, var inte självklart. Men någonstans i, ja det var, vi flyttade från Göteborg och till Stenungsund. Okej. Och när vi hade flyttat dit så var det en kompis på gatan där som bjöd med mig till en liten missionskyrka i Stenungsund. Så du kommer inte från en kristen bakgrund någonting? Nej. Okej. Fast mormor, morfar och farmor var troende. Som var förebedjare för dig? Precis. Men min kompis drog med mig till kyrkan och så var det liksom en verksamhet, barn- och ungdomsverksamhet, som kanske inte gjorde så något djupare intryck. Jag skulle sluta efter ett tag, men så blev jag övertalad att fortsätta. Och så kom jag till tro. Hur gammal var du då ungefär? Och sen blev det i tonåren som det blev mer på riktigt. Ja, ja. Som efter övertalning av olika människor att komma med till kyrkan. Så gjorde jag det till slut. Ibland är det är ju så viktigt det här som du säger att man har vänner. Att man liksom är där och hjälper dem att komma med i gemenskapen. Man behöver den där pushen ibland. För det är ju en andlig kamp också. Ja, men ja. Och har man aldrig gått på en gudstjänst och aldrig varit i kyrkan. Det är ju så långt bort från en. Vad ska man där och göra? Ja, men så är det ju. Det förstår man ju. Så det behövs. Det behövs inbjudningar. Sen kan Gud tala på andra sätt också. Ja, absolut. Och ge längtan och så vidare. Men på tal, eller som svar på din fråga det med utbildningen och så var det långt ifrån mig. Jag visste ju knappt vad en pastor var. Ja, det förstår jag. Vad det var för någonting. Men hon som var pastor när jag kom till tro, hon betydde mycket för mig. Så att jag visste ju i alla fall lite vad en pastor gör. Ja. Men jag kunde inte se mig själv där. Så jag hade tänkt att gå en annan utbildning, hade ansökningarna klara. Men så skulle jag tala om detta då för min pastor och ville dela. Jag ville att hon skulle be för mig, att det skulle bli rätt. Men då var hon tveksam och sa att jag tror att du ska be lite till, sa hon. Och så gjorde jag det. Satt av lite extra. Ja, men det var ju väldigt bra. Istället för att hon på något sätt skulle pusha dig, då fick du låta Gud ta hand om den biten. Ja, men absolut. Och jag hade stått henne nära. Hon hade betytt mycket för mig. Jag tog mycket råd av henne. Jag fick mycket liksom förbön av henne. Så jag satt av en helg och liksom skollade av saker och ting för att liksom vara stilla. Mm. Be, läsa Bibeln. Bara helt enkelt prata lite med Gud om framtiden och bara vara där. Och sen av olika anledningar så kom det liksom information om Örebro missionsskola. Sådär, som det kan göra då. Ja, precis. Så man förstod inte då, var kommer det här ifrån? Ja. Och så blev som, och då tog jag det med min pastor att det här har dykt upp och det här har kommit. Och då sa han, ja men det tror jag. Ja. Så blev det så. Underbart. Och dig då, Ingmar, du är uppvuxen i tronen, förstår jag. Ja, det stämmer.
i en frikyrka i Vadstena då, den som hette Örebromissionen tidigare då. Ja, ja, ja. Så där är jag, menar, min pappa var, och både mamma och pappa var väldigt engagerade i församlingen där. Och, så jag har ju, jag vet inte, man skulle bruka säga att man, att jag kanske bröt min första tand mot en psalmbok eller något sånt där. Ja, ja, ja. Jag har alltid varit med i allting. Och från söndagsskola i scoutverksamhet, sen varit ledare för liknande saker och så där. Och, men det är ju en väldigt, väldigt positiv och rolig barndom, uppväxt. Nu, jag var ju andedöpt i en kyrka där nere. Det var ju Åke och Barbro Wallin 1973. Okej. Okay. Och Järv var med i en församling. Var det mission eller var det ju? Ja, det var där, ja. Det var den du var med? Familjen Järv, ja, precis. Ja, just han var polis. Ja. Han blev också andedöpt, kommer jag ihåg. Ja, ja, ja. Och så var det en frälsningssoldat också. Jag låg här, Järv låg där. Och de blev döpta, den helige ande och alla. Så jag fick ju ta trosteg och bara, herre, jag tror nog att jag upplevt det. Och sen fick jag ju säga för mig. Men det, då var jag den församlingen. Då var ju inte du så gammal då, men nej, det du var väl 6 år eller något, va? Ja, 73. Ja, då var jag nog ändå, 7 år. Då var jag ändå 9 år. 9 år, ja, okej. Okay. Jag tror jag döpte som 9-åring. Okej. Okay. Så det var... Det hände mycket då. Ja, alltså. Ja, det gjorde det. Det var ju Wallin-tema. Ja, just det. Du är döpt. Jag blev andedöpt. Det var ju helt otroligt. Och nu sitter vi här. Ja, ja, visst. Och det var ju samma kyrkolokal. Ja, ja. Ja, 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 just det. Ja. Men då åkte jag, för jag skulle åka på bibelskolan i Stockholm på måndagen. Mm. Och då åkte jag ner på möte där nere i Åkerberg, Wallin och Guds ande kom med mig där. Ja. Och jag, men ändå fick jag inte tro de andra, de jublade, men jag kände inte riktigt på det sättet. Nej. Men så var det, så jag åkte till bibelskolan och sen fick jag vittna, mitt första gång jag vittnade på onsdagskvällen i Philadelphia-kyrkan. Och det var ju en ganska stor lokal, Europas största frikyrkolokal. Men då fungerade det för mig, Guds ande. Ja, men då växte du ut i den, det var ju en fin församling. Det var ju ett steg att de bjöd dit Åke och Barbro Wallin till exempel, som var ju ett väldigt andefyllt evangelisationsteam. Ja, just det. Ja. Och sen, vad du, sen du, hur kom det sig att du lämnade Vadstena? Var det för grund av studier eller? Ja, det kan man väl säga. Jag gjorde ju lumpen då i Norrköping och sen efter det så åkte jag upp och gick en bibelskola då i Dalarna uppe i Orsa. Okej. Okay. Var det en församling där som hade bibelskola? Nej, eller det var en ganska ett original inom missionsförbundet då, som hette Ebbe Bolin, som var lite... Det känner jag igen en namn. Ja, han var lite så här, ja, vad ska man säga, han gick sin egen väg kan man säga. Så han startade ju en bibelskola någon gång i slutet på 50-talet som sen höll på en bit in på 90-talet tror jag innan den lades ner då. Ja. Nej, men det var... Men det var väldigt omtalat den här bibelskolan, för jag kommer ihåg namnet och man talar om det. Ja, ja, jag kommer ju, jag var ju frälst 71. Och sen började, men det var, jag har ju varit sångare sen, men bakom min rygg så kallar de mig för prästen. Har jag fått reda på nu. Ja. Varför vet jag inte, men de kanske så det fanns någonting i något sånt där i en på något sätt. Mm. Men hur upplevde du den bibelskolan? Var det en andefylld bibelskola? Ja, det var väldigt mycket bibel kan man säga, och det är ju en bibelskola då. Så att, men jag vet inte, andefylld, det var inte, så här i efterhand så var det ju ganska mycket... Mer det gammaldags missionsförbund. Ja, ja. Och det är ju inget fel i det, men det jag sen senare i mitt liv fått möta mer med den här karismatiska ådran fanns ju inte på det sättet. Nej, men det fanns en grund, en bibelgrund. Ja, jag menar, jag är ju bibelnörd. Jag älskar ju Bibeln och det kan jag, menar, jag har ju haft tidigare i alla fall ganska många år. Just den här identiteten i att kunna mycket i Bibeln har varit viktigt för mig då, va? Vilket jag är tacksam för nu, men nu är ju inte det så. Och just det här noga, man måste tolka rätt och allt ska vara liksom så att man inte... Det här jag vill inte vara effektiv ifrån, man får inte ha fel, det får inte bli fel. Nej, men jag är nog lite likadan, jag är väldigt... Men sen har jag liksom också då senare här fått ändra mig lite grann och känner mig större frihet. Det finns massa olika sätt att förstå och tolka. Mm. Och det är inte det jag kommer att stå till svars för en gång. Utan det är ju mer hur jag har levt mitt liv. Ja. Då handlar det kanske inte så mycket om
olika detaljer i läran liksom, utan mer om hur jag möter människor och hur mycket jag följer Jesus. Ja, jag fick min första amerikanska bibel när jag var i Mjölby, kommer jag ihåg. Då står det att försök inte att hitta en djupare förklaring hela tiden, utan ta som det står. Ja. Lev, ja. Guds ord. Precis. Det ligger mycket i det. Ja. Men man har fått gå en väldigt runda för att komma dit igen. Då. Ja, men sen när man kommer in och går med en helig ande och upplever Guds ande på ett speciellt sätt. Mm. Då sker ju någonting stort. Mm. Jag hade ju så mycket frågor i början. Jag var ju väldigt humörperson. Jag var vilsken och gapig och sådär. Men det tog ju Gud bort. Men just när Guds ande kommer, då får man ju mycket svar. Det som var frågetecken var ju ofta utropstecken då. Ja, vissa andra saker blir inte lika viktiga. Nej, men så är det. Ja, just det. Men så, du kom in på det här spåret. Men så, att du sökte sen då till... Ja, jag jobbar ju, sen jobbar jag i församling efter den bibelskolan. I Vadstena? Nej, i Kejsa. Kejsa, du? Ja, precis. Vem var pastor där då? Då var jag i missionskyrka. Okej. Okay. Men det var ju tillsammans, i ÖM-församlingen där så var ju Ingvar Börefelt. Jaha. Var pastor där. Och i Pingkyrkan var? Pingkyrkan, ja, vem var som var där? Var det Karlsson eller? Ja, det är en bra fråga. Morgan Karlsson, vet du vem det är? Han är predikant. Ja. Han, pappa var ju där. Elis Karlsson. Han har växt upp i Kejsa. Nej, det var inte han där. Det var någon annan. Jag minns inte namnet nu. Nej, det är inte så noga. Jag var kallad dit nämligen efter Elis Karlsson. Okay. Men jag åkte inte dit. Men jag fick förfrågan. Okay. Och Kejsa. Och jag kanske vi hade träffat som då. Ja, det kunde ha varit så. Det kunde varit så. Nej, men så var jag där några år. Var både ungdomsledare och så blev den pastorn där, han slutade, så jag var vakanspastor, ung som jag var, under ett par års tid där också. Och sen blev det ju liksom en längtan och en kombination av att människor talade in i mitt liv där, liksom att det här om att du kanske ska läsa vidare och så vidare. Och det kändes som att, ja, vad ska jag göra annars? Ja, typ. ja, men det är ju Gud ledaren på det sättet. Ja, jag tror det. Så då hamnar vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi lyssna till en sång, så får vi tillbaka om minuter. För dig som sitter med, var med oss igen, kom tillbaka om en minut och häng kvar bara. Så får vi fortsätta prata med Linda och Ingmar här. Välkommen tillbaka och tack för att du är här och lyssnar för oss, med oss här ikväll. Efter att vi har fantastiska vittnesbörd av Ingmar och Linda Andersson ifrån Rörvik utanför Sävsjö. Sävsjö var det, ja. Rörvik, Sävsjö, jag vill bara gå ihop det med en vik och sjö. Vad kul att ni är med ikväll. Mm. Jätteroligt. Nu var vi inne och pratade med Ingmar här. Du jobbade som evangelist nere i Kisa. Ja. Och så började fundera på vad du skulle göra sen. Mm. Eller hur? Ja, precis. Men hur kom du till den punkten att du ansökte till bibelskolan då? Nej, jag vet inte. Jag har inte tänkt så mycket på det. Jag menar... Min bakgrund är ju Örebromissionen och det blev kändes egentligen ganska naturligt att söka till den skolan. Ja, det förstår jag. Det var inte mer dramatiskt än det. Jag var väl på, när jag bodde i Kisa, jag var på Östgötagården, Rimforsa där. Ja, där var jag tillbringade många veckor på sommaren när jag växte upp. Då. Och där var det ju bland annat den här bibelskolan, vad heter den? Rustad generation hade ju... Från Örebromissionen och från Örebro hade ju veckor där ibland som jag var på som fortbildning när jag var evangelist. Så fick jag lite kontakter där också. Sen. Så då kändes det naturligt att söka till Örebro. Då. Absolut, det förstår jag. Den här fyraåriga utbildningen då. Ja, men så blir det, jobbar i en församling och så där, så blir det ju naturligt att man ska ta det till nästa steg. Då, och man vill ju ha en grund då. Ja, för du vill ju gärna lära dig mycket av Guds ord som du sa här innan. Ja. Att man vill ha... på den här grunden då. Ja. Så där var det så att det kom två spår då, ett från Göteborg och ett från Kisa då mot bibelskolan. Du alla var redan där. Och det var där ni så att säga. Ja. Det började med att jag menar det var jag flyttade. Så vi bodde ungefär, så vi hade samma väg till skolan. Ja. Och resten är historia då. Ja, just det. Ja, men det är underbart, det är så det är i livet, va? Ja.
Visst är det fascinerande? Ja, jag menar, visst är det. I det naturliga så tar man gör ett val. Mm. Och sen i efterhand så är det som att Gud har lagt pussel. Ja. Men det ser man inte förrän efteråt. Nej. Det var också intressant att lyssna på Thomas Sjödin. Han gav sitt vittnesbörd och han sa. Sen är det ju också så att livet är inte bara de beslut vi fattar. Nej. Utan livet är också de händelser vi möter. Mm. Som formar oss. Det kan vara sjukdom, det kan vara död, det kan vara liv, det kan vara frälsning, det kan vara... Men det är olika saker i livet som man inte då... Jag pratar med någon idag om det där. Många av oss här seminarier handlar om att allt beror på dig. Och det gör det ju på ett sätt. Men det är också de saker man har sett. Man kan sätta upp ett mål där allt ska det bli så här. Va? Men så händer det och sen händer det. Men i den situationen kan man ju handla starkt och bra. Man får inte bli för besviken och ge upp när man möter svårigheter. Nej. För att det är ju del av livet. Ja, precis. Det tror jag att om man är kristen ska man inte ha några problem. Mm. Så är det ju inte. Nej, ibland känns det som att det är tvärtom. Ja, men det kan det ju vara med ibland. Ja. Man möter ju en andlig kamp man går in i. Men så kom ni på gå på bibelskolan. Det är 4 år, va? 4 år, ja. 4 år. Mm. Mm. Och vad, bibelundervisning och... Mycket teologi och mycket, massa olika ämnen. Och så här. Jag älskar ju det. Ja. Hur var det för dig, Linda? Nej, det gjorde inte jag. Det gjorde inte? Nej. Nej, men jag är inte på samma sätt som Ingmar. Och hade faktiskt, det hade det ganska tufft när jag kom dit. Så jag egentligen undrade om jag var på rätt plats på det sättet. För att jag tyckte ju om Bibeln och det var mycket jag var nyfiken på. Och så är jag med Gud och så naturligtvis. Och ville lära känna mer om honom också. Men teologi förstod jag ganska så att det är egentligen inte jag. Utan jag har andra lite gåvor. Han är min bibellärare men jag är lite på annat sätt. Men sen så var det ganska snabbt blev jag tillfrågad att vara med i det här som den bibelskolan som Ingmar sa, Rustad generation. Ja. Så under de åren jag läste teologi så hjälpte jag till på Rustad generation. Och jag tror att det var min räddning. Ja, men då fick du liksom, du lärde saker men fick ju direkt vara med och ge ut. Ja. Och så fick man lägga sig på en nivå som var bra. Man fick liksom på det sättet också lära känna sig själv. Och även om jag då kanske då inte var lika, vad ska man säga, teologiintresserad, så ser man ju efterhand att det fanns andra orsaker till att jag skulle gå där också. Och man behöver ju trots allt den grunden också med tanke på att man skulle bli pastor. Och vi träffades. Och, så jag menar, det blev bra ändå. Men det är en väldigt viktig punkt det här du säger. Där, för att jag kommer från, min mamma var ju baptist då. Men hon talade mycket samtal med mig och sådär. Och jag kände när jag kom och började som evangelist att det var som att inifrån mig så visste jag ungefär vad Gud ville i den här situationen. Du hade ju inte den bakgrunden på det sättet. Nej. Som du hade vuxit upp eller gå i kyrkan. Och vi var ju med mamma på möten jämt och i baptistkyrkan. Det var ju tältmöten. Det var alla. Och sen var på läger, kristna läger och allting då. Mm. Och på något sätt så fick man ju, man varit lite programmerad då, som du inte fick. Mm. Så det var ju lite mer att gå över så att säga, komma in i det hela. Ja, precis. Och för jag upplevde att jag vet ju precis hur det ska vara. För det var nedlagt i mig på något sätt. Och det är säkert du hade inte tänkt på, men så är det ju. Ja. Man hade ju lärt sig och sett massa olika, fått förebilder, exempel och så här va. Så att absolut. Mm. Det är ju en väldig skillnad egentligen. Och det är väldigt viktigt att tänka på för oss som är uppvuxna. Att förstå att det är ju mycket mer information du måste ta in. Mm. Med tanke på det då. Mm. Men det gick igenom 4 år. Ja, precis. Precis. Men du fick ju sluta ett år innan honom då. Ja, det fick jag. Men vi blev ju liksom ihop i slutet där. Och då var det ju uppsatsskrivande. Och det hann ju inte jag med då. Då tog ju det här över. Med tider med relation och så vidare. Men så jag fick aldrig gjort klart den där uppsatsen. Men då gjorde vi klart den året. Ditt sista år så gjorde vi den ihop. Ja. Så blev det.
Så sen efter du hade slutat så for vi iväg till vår första pastortjänst var uppe i Nordmaling. Oj, det var långt norrut det va? Det var långt norrut. Var ligger det? Vad är närmaste stora stad där? Det är mellan Övik och Umeå. Okej. Okay. Mm. Så där var vi några år. Och vårt första barn. Är det lite annan kultur tycker ni där uppe jämfört med nere i Göteborg till exempel? Eller i Vadstena och Skötta? Nej, jag vet inte om det är, man märkte det. Man möter en frikyrkoförsamling. Ja. Och det är ganska, det var inte så stor skillnad tycker inte Nej, jag. Nej, vi blev väl mottagna. Ja. God församling, god atmosfär. Mm. Ja, jag har hört mycket positivt från oss varit uppe i de här församlingarna. Ja. Och vi hade nog varit kvar lite längre, det blev väl 3 år. Mm. Men sen hörde Andrew Thompson som var pastor då i Vargön, Salemkyrkan Vargön. Ja. Och vi gick i samma klass på missionsskolan, jag och Andrew. Så vi kände ju varandra. Och då började hända mycket gott där och människor som kom till tro och sådär. Vilket år var det ungefär då? Då är ju vi framme 95, 96, 97 någon gång. 96, 97, ja. Och då, ganska med en gång vi kom upp så började han liksom ringa oss och fråga. Liksom, ska inte ni, jag tror ni ska komma hit. Ja. Men så vi har ju precis kommit hit. Men han ringde några gånger. Och sista gången han ringde vet jag då hade vi varit där knappt då. Mm. Han sa att jag tror ni ska komma hit. Och då känner vi liksom att men har han inte släppt det ännu, då får vi nog ta och be lite nu. Ja, just det. Och så tog vi råd från människor. Och så kände vi att det är nog Gud som kallar det oss. Det kändes bra då, ja. Så då blev det Vargön och kom rakt in i en situation där människor började komma till tro och man satte igång ett förbönsarbete i församlingen, jobbat upp det. Så här i den här vevan så, du hade också varit på en pastorsutbildning och fått lite smak på... Ja, det var ingen utbildning, det var mer pastorsdagar. Pastorsdagar, ja. Men det kanske kommer sen det här. Nej, men det är så bra att du säger det, för att nu ska vi ta en paus och ta ett offer, för tiden rusar. Det är så intressant det. Så jag går dem bort allt jag ska göra. Nu ska vi ta upp ett offer. Vi vill att du ska förstå, du som sitter och tittar, att vi behöver dig. Det här Vision Sverige är en gåva som vi som Guds församling i Sverige har fått. Där vi kan nå ut till hem. Jag vet i Norge är det 5 miljoner hem som har Vision Sverige i sitt program på tv. De kan se det på Vision Sverige. Och det växer Vision Norge, nu växer i Sverige. Men var med och ge, var med. Det är en möjlighet för dig att vara med och så. Så fort du sår någonting in i Guds rike så startar det en gudomlig process med din ekonomi. Och om du förstår det här så är det är enormt viktigt för dig med din ekonomi att se att Gud kan välsigna. Det är så att han ger såningsmannen säd till att så. Därför att Gud behöver ekonomiska resurser för sitt verk. Och där får du och jag vara med. Du och jag, vi ska så in i Vision Sverige. Det är vår tv-kanal som vi kan använda i våra församlingar och nå ut till människor. Det är människor som är sjuka, inte kan gå till en kyrka. Du som är med i en församling kan sitta och titta på Vision Sverige en söndagkväll och höra de intressanta vittnesbörden. Men också den som sitter och har andliga frågor kan sitta och lyssna. Och vi ska så en säd in. Du kanske bara kan ge 100 kronor, någon kan ge 500, någon kan ge 1000, någon kan ge 10 000. Men Gud välsignar varje givare, var glad givare. Men när du börjar att ge så kommer det att växa, så kan du vara inne och få vara med. Och ge mer också. Och jag själv har sådana upplevelser. Men vi ska också vinna tittare för Vision Sverige. Gå på dina vänner, gå på dina grannar. Visa dem, man laddar ner appen Vision Sverige på mobilen eller på deras dator. Så kan de sitta och titta på de olika programmen. Och det finns Vision Sverige, det finns Vision Norge. Det finns Vision Heaven där det är mycket amerikanska program. Så det finns många olika möjligheter
i Vision Sverige. Det sker på farsi, det finns på arabiska. Så det finns alla olika språk också. Men nu ska vi, nu vill vi lyssna på en sång, så får vi vara med och ge. Det finns Swish, det finns den här plus konto man kan sända in pengar också. Men var med också och Gud välsigna dig. Nu ska vi lyssna på en sång, så är vi tillbaka några minuter. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Välkommen tillbaka och tack för att du varit med och sått en säd in i Vision Sverige. Och nu ska vi fortsätta att tala med Ingmar och Linda. Ingmar, du skulle åka på någon, var det någonting, seminarium för pastor eller någon träff? Eller vad nämnde om ja, det? Nej, det var nu fortfarande kvar i Nordmaling. Och då träffade vi ju, på den så var det en man som heter David Pitches. Okay. Som är från anglikanska kyrkan då, som... De kom i det här, det fanns ett nätverk i England då, anglikanska kyrkan, som heter New Wine-nätverket då. Så det var ju, fick möta pastorer där och han, ja det var fascinerande att bara lyssna, bara en halv dag av ja. Hans undervisning och också det här fascinerande gudsrikes undervisning då. Mycket om Guds rike, att Nya testamentet och Jesu undervisning var Guds rike. Och mycket om andens gåvor och det sättet som de gjorde det på. För jag är ju ganska lugn i min personlighet, så jag hade svårt med de här karismatiska yttringarna som lät väldigt mycket. Jag hade svårt att identifiera dem och tänkte att det här är nog ingenting för mig. Men när jag mötte de här då som jag kunde identifiera mig med det liksom... Det här mer sakliga och lugn, det här lugna sättet. Och ändå var det så kraftfullt i andens kraft. Det hängde inte ihop med någon ljudstyrka eller hur man... Det blev... Ja, det var så uppenbart för mig att herregud som verkar. Det är liksom ingen pep talk och vad heter det när man ska peppa varandra? Ja, och så här, va? Mycket adrenalin. Det är en väldigt viktig sanning det här. En del tror jag att det måste vara... Ja. Precis. Att man sa och säger en och så precis. Säger här. Ja. Nej, men just det sättet gjorde väldigt starkt, väldigt intryck på mig. Och det var mycket när han gick på Fuller också. Det var ju halva veckan. Det var det där, lugna. Ja, precis. Och enkla. Ja. Vi frågade en Charles Kraft, en av mina professorer. Han började driva ut onda andar. Ja. Hur gör du, sa jag? Jag säger, shut up and get out. Ja. Så enkelt var det. Ja, precis. Ja. Och folk blev frigjorda, sätta fri. Och det var den där lugna, sakliga. Ja. För det är ju så. Ja. Mm. Nej, men det är ju så. Det är inget fel med andra heller, men Nej. Man är ju olika. Ja, ja, men lite så är det ju. Och jag tänker att i våran kultur i Sverige så generellt i alla fall, en vanlig svensk. Ja. Man är ju liksom lite misstänksam mot det som låter för mycket i kyrkan. Så är det. och om man då kan... Den här, att man är på, man är lugn, så är det liksom, då är det verkligen Gud som gör någonting om det händer någonting. Ja, lite så. Och sen när man kommer som till exempel den anglikanska kyrkan, då har de ju mer den här
Men han, Michael Harper var ju en av de första där som kom. Ja. Han var ju andedöpt då i det här med karismatiska väckelsen. Ja, precis, precis. För när han gick på bibelskolan i Stockholm 72 var det. Mm. Så var det. Då hade de som hette Karisma 72. Det var ju Levi Petrus som höll det. Mm. Och då var ju allihop de där karismaterna var ju han. Mm. Det var Dennis Bennett, och det var Michael Harper. Mm. Johnny Cash och June Cash var där och sjöng. Mm. Och det var ju fantastiskt då. Mm. Men det är ju som du säger att det, Guds ande är inte beroende av ljud, utan det är ju, nej, att vi tror. Ja. Och förstår att han bor i oss och att han vill verka genom våra, ja, händer. Och... ja, och våra personligheter. Ja, alltså, precis. Liksom, men för mig blev den ögonöppnare, för jag hade, som jag sa, man tänkte det att ska det låta så här mycket, då är det nog inget för mig. Lite så. Ja, jag förstår. Men det blev en förändring för dig i ditt liv då? Ja, inte precis. Ja, en förändring om, i din efter, någonting började ju då. Ja. Och jag tog ju mitt första steg då efter det. Och vågade det här med kunskapens ord. Jag aldrig vågat innan. Tänk om det blir fel, var ju liksom det här stora, ja, skräcken. Och jag minns där uppe i Nordmaringen bland de sista där. Någon gång där som jag... för första gången. Och det var ett jättesteg. Det var ju hur mycket bultande hjärta som helst. Jag vet precis. Och ett kunskapens ord. Och det landade rätt. En kvinna gensvarade på det. Jag fick be för henne. Och det här var alldeles innan vi skulle på semester. Och sen när vi kom tillbaka på semester fick vi reda på att hon blev ju hela då. Underbart. Så det var en väldigt uppmuntran. Men det, ja. Mm. Precis. Och det betyder ju så mycket just det där. För ofta ibland, för jag har ju sagt vid kunskapens ord och aldrig hört något. 6 månader senare kom jag, det var jag. Mm. Ja, det är också. Ja, det vet du. Det har också varit med om. Ja. Mm. Men man får ju tro på att det jag fick, det var rätt. Mm. Och ibland är det fel. Ja. Det är inte värre än så. Nej, så är det inte. Så kan det vara också. Ja. Det är ju så. Ja. Men jag menar, det är som en god vän till mig säger, han blir försjukad. Men alla blir inte friska. Nej. Men vi minst gör vi ett försök. Ja. Det är samma för en läkare. Alla blir inte friska. Men han, nej, fortsätter ändå som, ja, läkare. Ja, ja. Så bra. Det blir ju fler friska om man ber än om man inte ber i alla fall. Det sa John Wimber. Ja. Vill du se många bli helade? Mm. Be för många människor. Därför att alla, ber du för 10 kanske en blir frisk. Eller ber du för 100 blir 10. Ja. Mm. Och så får det ju vara. Vi, ja, får ju vara frimodiga. Mm. Ja. Verkligen. Och jag tror det är väldigt viktigt att i varje... Jag har 3 saker jag alltid har i min tjänst. Att man gör tjänst inför Gud genom lovsång. Man gör tjänst inför världen genom att predika Guds ord. Och man gör tjänst inför individen. Att man betjänar dem. Mm. Därför att kommer någon till kyrkan och har fått ett besked att man har en cancerdiagnos. Mm. Då måste de få en möjlighet att få förbön. Inte bara att man bara skickar hem dem. Utan att även om det är bara 2 som kommer, ger man ändå den möjligheten. Ja, ja. Mm. Ja, det är så spännande med det här. Mm. Såg du någon förvandling i honom? Eller när ni började prata om det hemma då? Mm. Gjorde vi. Jag var inte med, för då var jag ju hemma med min dotter. Ja. Men minns ju också väl när du tog det här steget den här söndagen. Det var något nytt. Ja. Vi hade ju predikat innan. Jag vet inte hur vi hade gjort med förbönen där, Ingmar. Vi bad väl för människor, eller hur? Jag vet inte, man vill ju gärna tro det i alla fall, när man tänker tillbaka. Jag kommer knappt ihåg, men jag minns det här steget när du då säger att jag tror att det finns någon här som har ont. Jag fick en tanke här och jag säger ut den. Gjorde du inför församlingen. Jag tror att det finns någon här som har... Var det ont i knät, va? Ja, det tror jag. Ja. Ja. Och att du fick be för en kvinna då som gensvarade. Och sen åkte vi på semester. Och jag vet att du sa att du var väldigt nervös. Och nu tänker man ju... Hur kan man vara nervös för det? Mm. För nu lever man ju på det här sättet. Ja, ja, men så är det. Men det är så här är det. Man vill ju inte göra bort sig. Nej, men och så här är det ju när man ska ta nya steg. Ja. Och många av oss är ju inte födda frimodiga, utan man får växa in i någonting. Och sen, jag kommer också ihåg när vi kom tillbaka och hon sa, hon var så glad den här damen som hade kunnat cykla hela sommaren. Då, wow. Så hon hade alltså inte kunnat göra det. Och sen kom vi liksom... sen när vi då sa ja till att flytta till Vargen och börja som pastorer i Salemkyrkan där, ja, då levde man ju rätt i, hade börjat med förbönstjänsten och här och jobb, liksom, ja. Så då började vi komma närmare då det som var New Wine.
Och som vi också tog in till Sverige då med sommarkonferensen. Men vi började med att ha på helgerna. Sån här, i Vargön, ja. Liksom förnyelsehelger. Ja, ja. Där vi tog hjälp av anglikanska präster och det kom mycket folk liksom runt omkring. Ni hade sådana som kom in och besökte då? Ja. Ja, något år innan vi kom till Vargön, då fick de ju riktigt. Det är sån andutgjutelse i församlingen i Vargön där folk låg överallt i bänkarna och helt utslagna då. Och utifrån det så startade ju någonting med många människor kom till tro. När vi kom dit på hösten där 97 tror jag det var, va? Mm. Var det 98? 98 var det. Mm. Då kom ju någon till tro varenda vecka. Och vad är det här? Tänkte vi. Ja, ja. Kan sånt här hända i Sverige? Det blir och nu så. Hade ju ditt perspektiv vidgas också. Ja, men lite så. Men samtidigt när man har gått på missionsskolan och läst samhällsnutidsanalyser och grejer så har man ju lärt sig nästan att det går nästan inte att se någon människa komma till tro i Sverige. Ja, det blir nästan det. Så. Ja. När man analyserar för mycket då. Och rent sociologiskt och vetenskapligt. Och hade man ju nästan den uppfattningen. Det är svårt i Sverige. Men då var det liksom... Det var det lättaste som... Det var sånt som man bara... Man bara förväntar sig. Människor kommer att komma till tro här. Och de gjorde det på löpande band. Ja, sen var det ju nästa steg. Sen får de se bevara. Det var inte lika lätt. Nej. Men det var ju en sån atmosfär. Så det var lätt för människor att ta beslut. Det var fascinerande. Mm. Ja, men det är ju underbart att få vara med om sån tid. Och se liksom att det här fungerar. Ja. Det här är verkligt. Gud rör vi människor. Ja. Och då fick vi också smak på. Eller tydligt då på förbönens betydelse. Ja. Kom in i det och fick be för konkret be för människor varje söndag. Det som vi kanske bara hade smakat lite grann de första åren då blev ju mycket mer verklighet. Och det här kände jag mig hemma. Ja. Jag tänker ju, även om jag då inte på det sättet är uppvuxen i troende hem, så var det faktiskt så att jag kan säga att jag kom till tro för att jag fick förbön. Mm. När jag väl då kom till en kyrka. Var en gudstjänst. Jag tror inte man praktiserade förbön. Men det var nattvard då. Ja. Så bjöds jag fram. Nu som ung. Man går tillbaka i tiden här. När jag allra första gudstjänstbesöket jag gjorde. Och jag vet att hon som sa. När vi bjöd fram till nattvard. Så sa hon också att du som vill tro är välkommen. Ja. Inte bara du som har en tro. Utan du som vill. Det är fint. Vill tro. Och då klackade det till. Ja, men jag vill också tro. Jag vet inte om jag tror, men jag vill. Och gå fram, sätter mig, gör precis som alla andra. Och så när jag fick en kort förbön där då, av hon som var pastor. Så får jag verkligen uppleva Guds frid och Amen. Guds närvaro. Och blev väldigt berörd också av predikan sen. Så jag brukar säga det att en förbön och jag vet att Gud är god. Ja, men det är ju underbart. Jag kan inget om honom egentligen mer än att jag har erfarit hans frid och vet att han är god. Och därför ville jag gå vidare då. Började gå på gudstjänst varenda söndag som jag kunde. Även om jag blev ifrågasatt hemma. För att vi hade ju inte den traditionen. Nej, och det var, man bröt med någonting. Men det med förbönen då, jag menar det var därför jag liksom blev en troende, blev kristen, för att jag fick smaka på något så gott som jag hade ju inte erfarit någonting. Nej, men det här var så gott, jag bara visste att han var god och jag visste att jag ville, det här vill jag fortsätta med. Och så får man då smak på detta nu då. I samband med ännu mer tydligt med kontakten då med New Wine. Eller de här anglikanska prästerna som kom från New Wine. Och som också, så det var verkligen så här hemmakänsla. Att nu kan man få göra det här som man fick smak på. Och som man, Och det är ju två saker som är så intressant. För det första är att du som kom och fick förbön, vad det betydde. Mm. Och nummer två är att vi... erbjuder förbön och ber för människor. Mm. Så de får uppleva samma sak. Mm. Ja, det är ju spännande. Jag tror vi ska ta och lyssna till en sång till här igen. Och
Välkommen tillbaka om några minuter. Vi ska lyssna till sången, så fortsätter vi att prata med Ingmar och Linda Andersson. Välkommen tillbaka. Jag sitter här med Ingmar och Linda Andersson från Rörvik, var det? Ja. Ja, fantastiskt. Och det ligger utanför Sävsjö. Nu var det så här i alla fall att ni börjar få det här med den helige ande. Bägge två. Ungefär på samma gång kanske, va? Ja, jag tror att du har ju ändå haft det mer. Ja, det har jag. I våra tidiga år i vårt äktenskap och tidigare så. Mm. För din erfarenhet och annorlunda. Ja, men det hade jag. Och, och som jag sa förut är att när man jobbade på Rustad Generation. Alltså jag har alltid, eftersom jag kom till tro genom förbön. Ja. Så jag har alltid älskat att be. Alltså det är lite det här, det man har fått som gåva, ger man som gåva. Och jag liksom, det är som att jag sökte, kan jag liksom, var kan jag få be för någon? För jag såg då att, ja, när jag bad så hände det saker och att människor blir berörda. Så jag förstod att det är någonting här som är viktigt. Som ett sätt att Gud får röra vid människor är när någon lägger händerna på en och bara lugnt och stilla, helig ande kom, eller bara rör vid oss. Men i det som hände nu, det är mer att vi fick redskap i vår tjänst. Och att man fick se både det här att människor kommer till tro och att det var... Ja, nu fick man ju plötsligt... Nu var det tillfälle att få be mer. Så kanske att även om jag inte har en kanske då på det sättet troende bakgrund, så kommer jag till tro genom förbön. Och på det sättet så kanske jag också kom snabbare in i den praktiken, eller vad man ska säga. För du såg ju hur verkligt det var med förbön. Ja, det är inte bara ord, utan nej, det sker någonting. Det sker någonting. Ja, det är ju fantastiskt. Och innan vi flyttade till Vargön så blev vi ju skickade till England på en sån här New Wine sommarkonferens nere ut på landsbygden. Det var innan de hade i Sverige då, eller? Ja. Och där... Det var också väldigt fascinerande att vara i den atmosfären med mycket tillbedjan och lovsång och fantastisk förkunnelse, många underbara seminarier och sen förbönstjänsten som man fick se där. Det var djupa intryck. Och jag vet ju första hösten sen när vi började, man var ju, jag i alla fall, kanske inte du, men jag kände mig lite bortkommen, för jag är ju den här Bibeln, undervisning, inte så mycket av andliga manifestationer och upplevelser, så även om man har givetvis haft sådana, både en stark längtan, men också det här, man vet inte riktigt vad som händer och så vidare, när man vill ha kontrollen själv och så där. Men jag vet ju den hösten där hur kraftigt jag fick möta Gud några gånger, fast man själv skulle vara igång i gudstjänsterna. Jag låg ju utslagen efter gudstjänsten och bara snor och tårar blandade. Jag kunde ligga länge och bara gråta. Jag förstår sen efteråt, för sommar 97 så omkom min bror i en trafikolycka. Wow. Jag grät mycket då också, men jag tror att varför jag grät så mycket, jag tror jag hade med det att göra sen då, hösten efter sen. Eller drygt ett år efter då. Hur jag, i Guds närvaro, att man fick så mycket tröst. Jag fick så mycket tröst och fick verkligen gråta ut. Fast det var först efter den perioden som jag kopplade ihop det. Varför gråter jag så mycket? Så jag tror att det var väldigt helande och läkande för mig. En väldigt djup upplevelse så. Men sen är det, man bör uppleva den helige ande, man blir mycket mer känslig också. Ja, absolut. Det har jag blivit mycket. Ja. Jag var inte alls känslig. Nej. Och som pastor så vart man ju väldigt, i början då grät man, även om man inte kände den avliden, men efter ett tag så vart man ju väldigt, man byggde upp någonting. Mm. Och det är ju inte bra heller. Nej. Men just när man söker Gud och söker en helig ande, då man blir väldigt känslig. Och jag tror det är vad Gud vill, vad Gud är i kärleken. Han vill också att vi ska kunna känna med människor. Verkligen. Mm. Men så du var mer teologen då? Ja. Kan man väl säga. Ja, för att jag började uppleva att man söker Guds närvaro. Mm. Det var någonting nytt för mig, för jag vill väldigt mycket Guds ord och tro och stå på det här och det här. Mm. Och så var jag i en kyrka i USA. Det var någon mer och jag. Vi kände att vi skulle gå in och be, och vi var inne och bad där och stod där.
Och plötsligt var det så att det var en mist inne i hela lokalen. Jag har aldrig varit med något liknande. Och allting var så tyst, jag hörde ingenting. Det var bara en stillhet som var helt otrolig. Och efter så säger hon så här: vad tyckte du om den andliga sången jag sjöng? Jag har inte hört ett ljud. Nej. Det var så, jag var så i anden på något sätt där. Det finns sådana upplevelser man är. Men diskuterar ni mycket hemma om de här frågorna också då? Nu hade vi ju, vi fick ju två pojkar där och vi hade ju tre barn. Alltså, ja, det var alltså ganska full rulle. Ja, det är ju, jag har ju fem barn så jag vet inte. Så vi ska nog vara glada om vi hann och be. Men ja, så det, men jag kommer ihåg den perioden med det som hände med dig där och gråten och Guds närvaro. Men det var samtidigt inget, alltså det var sånt som hände. Det var naturligt att känslor fick komma fram. Jag kommer ihåg en tjej som jag fick kontakt med. Det var nästan sån som satte mig, eller satte henne liksom hos mig för, och sa att du måste hjälpa henne. Ingen har kunnat hjälpa henne och hon har det väldigt, väldigt tufft. Och det först, bland det första hon säger är att ja, om inte du kan hjälpa mig så då vill jag inte leva längre. Det var det första jag hör i det här samtalet. Och jag vet att man, då tänker man ju liksom, oj, det var ju en press. Ja. Men jag tänker lite som du sa där att, nej men, att få smak på Guds närvaro och frid. Det är alla människor värda. Och här är det en tjej som kämpar. En ung tjej då? Hon var, vad kan hon ha varit i för ålder? Ja, 30 kanske. Ja, okej. Okay. Jag vet inte. 20-30. Ja, väldigt, väldigt kämpande. Varit med om mycket, mycket svåra saker i livet. Så svårt så att hon hade antagligen stängt av sitt känsloliv. Och jag vet att hon sa till mig där i början att... alla säger till mig att det måste vara något fel på mig för jag kan inte gråta. Och då vet jag att jag tänker att ja, men kommer du få uppleva trygghet och närvaro från Gud så kommer det nog. Så jag vet att jag tar henne till en gudstjänst här i Vargön. Och så jag sitter bara med. För här, du kommer att uppleva en atmosfär här. Så bara sitt. Ta emot. Och jag tänkte, och det liksom, för mig var det också, jag hade blivit medtagen själv, medbjuden. Mm. Så jag levde, alltså det var enkelt att leva i det. Får jag bara tag i någon så bjuder jag med. Sen är det upp till den personen om den säger ja eller nej. Hon går med. Och första gudstjänsten här så storgråter hon. Som hon inte då har gjort, ja. Men hade behövt för länge, länge sedan. Och då gråter hon ju så mycket. Så då kände hon ju att så här kan inte gå för jag gråter så mycket. Men då var det ju att det var kontakt. Hon fick uppleva en trygghet och en frid som gjorde att här, ja, det är ju som ett litet barn. Det gråter när mamma kommer. Mm. Då vill hon ha tröst, va? Ja. Och sen gjorde vi så att då sa jag, då kan du gå in. Du kom till gudstjänsten. Här är trygghet, här är Guds närvaro. Och sen kan du gå in i ett annat rum. För du var i fred där. Men det händer ju såna här saker och det är också så som vi, man vill ju att församlingen ska vara den trygga platsen. Precis där man får vara som man är och där också känslor får finnas. Inte något uppskåsat av oss, men där vi bereder utrymme för hans närvaro i tillbedjan och i ordet som du säger. Och i betjäningen efteråt. Och då får det komma tårar och då får det komma skratt. Och då får det får bara vara tyst också. Och det har vi ju fått uppleva. Liksom att, vad händer inte när människor får smaka på Guds godhet? Det är något så otroligt helande. Vi nämnde ju om när vi fick första gången be för någon sjuk. Och vågade, eller på det sättet våga ta steg med att lyssna in och be. Men så mycket som han rör vid insidan, bara man utsätter sig för att vara i hans närvaro. Och det är, ja, det är fantastiskt att få stå i. Det är ju underbart, är det ju. Så, men i det här så börjar ni utveckla det här mer och mer då, så att säga. Och det, när ni kom till Vargön, det var liksom en del i det här att börja verka i den heliga anden på ett
ännu starkare sätt, eller har jag förstått det rätt? Ja, men ja, det, ja, jag menar så, ja. Som, vad ska man säga? Nej, men det som jag tycker var också fascinerad av det här med New Wine-nätverket, för det var, jag trodde ju liksom det med Anders gåvor, att det bara ramlade över människor. Mm. Så här, vi hade någon, när jag växte upp, en äldre man som ibland ställdes upp efter predikan och sa, så säger Herren, och så kom det. Han var väldigt, själv väldigt berörd och ganska stark röst, hög röst och sådär. Och det var ingen som pratade om hur det här, hur får man tag i det här? Utan, men där, New Wine, då var det liksom en pedagogik. Så här gör vi, nu lyssnar vi in. Och liksom, kan man träna på sånt här? Och liksom, va? Och det gjorde vi ju ganska, eller vi. Jag var ju lite mer så här, jag trivdes ju inte där. För det var ju det här att släppa kontrollen. Och jag upplevde ju ingenting i början. Nu ska vi lyssna in, ska se om vi får några bilder. Det hände ingenting, det var helt svart. Ja. Men nu var vi ju i den församlingen och man kom ju inte undan. Det var ju träning och övning, ja, nästan ju varenda helg, och till slut så var det som att det var någonting som hände, va? Och det var, ja, inget, det var inget dramatiskt, det var bara jag får väl, kan det här vara från Gud, jag får väl chansa då. Ja, det är ju så. Och sen är det ju det att om jag håller på så växer det ju, va? Spelar jag safe och lutar mig tillbaka och tänker nej, det här är inget för mig, då kommer det inte att hända någonting. Utan man får luta sig in mot det här mer aktivt. Det står ju ändå i första gången till 14 där. Sträva efter kärlek, ja, men var det. Också ivrig att undfå andens gåvor. Helst gåvan och profetera. Och då är det ju liksom en uppmaning där att faktiskt vara aktiv och luta sig in. Så det har ju fått... Det är så nästan många, tvinga detsamma mig till. Det står, bli allt starkare i Herren. Det är någonting vi måste göra. Ja, ja. Mm. Det är inte bara att det händer. Nu ska vi ta en sång igen. Får vi se vad som kommer att hända. Mm. Så sitt kvar nu och lyssna. Vi ska lyssna till en sång. Så återkommer den här fantastiskt intressanta diskussionen med Linda och Ingmar Andersson. Redan i tidig ålder så hade jag väldigt mycket problem med sömnproblem, mardrömmar i mitt liv. Och... En natt efter en mardröm så vaknade jag upp gråtandes, och framför min säng så ser jag en man. Hela hans strålar, och han kollar på mig och säger, Jonathan, du behöver inte vara rädd. Och efter det så har jag aldrig tvivlat på Gud riktigt. Eftersom jag fick veta från min mamma att hon hade bett just de orden, att Jesus skulle säga till mig att jag inte behöver vara rädd. Men i mina tonår så vände jag mig bort väldigt mycket från Gud, började gå min egen väg som väldigt många gör, och jag började bråka väldigt mycket i skolan, hade väldigt mycket problem med datorspel och annat som drog mig bort ifrån Gud, och jag hade även mycket problem med ångest och sömnproblem i mitt liv som jag också tog mediciner för, och jag hade även ätstörningar också som bieffekter av medicin jag tog, och kunde inte äta normalt och växa normalt, och läkarna sa även att jag skulle sluta växa och bara bli 1,50 lång. Och detta ledde till att de även ville ge mig hormoner för att jag skulle börja växa normalt, vilket min mamma var emot och inte tillät mig att ta. Därefter så började jag följa med min pappa till kyrkan när jag var 16 år. Och där så såg jag hur människor tillbar Gud med ett äkta och genuint hjärta, och de hade en glädje i sitt liv som inte jag hade sett innan. Och jag bara bröt ihop när Guds ande berörde mig. Och jag bara fick sån längtan efter Gud. Så efter det så började jag läsa Bibeln på kvällarna. Och jag bara fick sån frid när jag började läsa Bibeln. Och alla mina sömnproblem försvann. Därefter så märkte jag också hur mina mardrömmar försvann. Jag kunde börja äta normalt. Mina ätstörningar försvann. Jag började växa normalt. Och därefter så, när jag kom till evangelierna och såg att Jesus gav sitt liv för mina synder, så bara blev det personligt för mig. Och jag bara bad Jesus förvandla mitt liv, sätta mig fri från mina mediciner och förlåta mig mina synder. Och efter det så bara märkte jag hur jag gick från att vara en hatisk person i skolan till att kunna förlåta de människor som gjort fel mot mig och börja älska människor. Välkommen tillbaka. Jag sitter här med Linda och Ingmar Andersson. Och de vittnar om hur de växte in mer och mer in i med den heliga ande och livet i den heliga ande.
Det är jätteintressant det här att sitta och lyssna på era vittnesbörd. Det måste jag säga. Ja. Du känner att du blir mer känslig. Jag bara tänkte det här med att du fick en bror som omkom i en bilolycka. Det är ju en oerhört tragedi. Mm. Och det kommer med en sån chock. Det är skillnad om någon är sjuk en längre period. Det är ingen skillnad på ett sätt. Men man blir lite mentalt förberedd för det. Mm. Ja. Hur upplevde du det här? Ursäkta, jag frågar dig. Kanske väldigt nedgånget. Men... No. Det är ju chock och mycket, jag menar, bestörtning och sorg och väldigt jobbigt var det. Absolut. Sen hade vi hade en dotter som var ett och ett halvt, så det var ju en tröst. Ja. Där var jag. Jag vet ju när vi var på sjukhus, för han hamnade ju i sån här respirator då. För det fanns ju ingen aktivitet upp i hjärnan på honom då. Annars, det var motorcykel han körde då. Och de fick inte tag på våra föräldrar. Det här var ju, ja, han har ju inte på sin mobiltelefon, pappa. För de var ute och åkte på semester. Så där. Vi fick vänta några timmar där innan vi fick tag på dem. Och så där. Ja, då var man där på sjukhuset. Mm. Man var i en bubbla på något sätt. Man kan ju inte inta allting på sätt och vis. Nej, det går inte. Nej, jag... Men sen... Och på samma gång så började du uppleva det med den heliga ande också. Det kom ju drygt år efter det. Den här djupa gråten då som jag kopplade ihop med detta. Då, den trösten som... Jag trodde jag hade sökt färdigt, men det hade jag ju inte. Det behövde komma ut mer då. Så det är ju ingenting som... Och det går ju inte att jämföra heller. Jag menar, mina föräldrar och förlora ett barn. Det måste vara mycket jobbigare än att förlora en bror, tänker jag. Nej, men det... Men det är ju så i livet att man möter sånt i livet. Mm. Det som han sa det, Thomas Sjödin, att det är de här sakerna man möter i livet som formar ens liv. Då. Mm. Okay. Det är inte bara ens egna beslut. Nej, verkligen. Men man växer ju också till i det. Om man tar det med Gud, tror jag, på ett sätt. Oh ja, absolut. Och Gud kommer med helande också. Mm. Ja, jag brukar tänka att ibland är vi så intresserade av att få svar på allting. Men det viktigaste är att få hans tröst. Ja, så är det ju. Och det är väl det han säger själv. För svar får man ju inte. Nej, och man märker ju då, folk har ju svårt att hantera sådana saker. För man, då ska liksom, ja, det finns någon mening med det här och så vidare, säger folk. Och jag bara, det gör det inte alls. Det här är fullständigt meningslöst. Ja, men så är det ju. Och det försöker jag säga till människor jag möter idag som drabbas av saker. Det är meningslöst. Det finns inget vettigt. Gud vill inte det här. Nej, men så är det ju. Men saker händer i världen som inte är Guds vilja också. Men det är ju då vi behöver honom. Ja, men så är det. Jag menar, jag har varit med fina kristna män i församlingar som har omkommit i olyckor och saker. Mm. Det är ingen mening i det. Lämna tru och barn och allting. Nej, men det är ju den brustna världen. Och... Ja. Sånt händer. Händer ju alla människor. Så är det. Mm. Men det är underbart att få ha Gud. Ja. Jag brukar tänka att den tänkte så var en cancerdiagnos ska vara hemma och sitta ensam i en lägenhet och meditera på det här. Det måste vara tufft. Mm. Det är tufft ändå. Ja, det är det. Verkligen. Men att ha Gud. Och framförallt om man har en föreställning att Gud ska fixa allt. Ja. Som inte riktigt stämmer med, jag tror inte det stämmer med Bibeln heller. Eller... Ja, men död är ju en del av livet, kan man ju säga. Även när man blir äldre så är det ju en del av det. Ja. Ja, men jag tror att man ska tänka att, och som jag tycker att man faktiskt ser i Bibeln, att Gud är som närmast när det är som svårast. Mm. I dödsskuggans dal så är det hans käpp och stav som tröstar och leder. Så det är tänkt att han ska få vara närmast oss. När vi behöver honom som mest. Och det är tydligt. För det finns mycket lidande. Och kommer vi med Gud. Och vill dela med oss av Gud. Ja, då är det att vi kommer med tröst. Ja. Och det hör också ihop med det som vi har pratat om. Med förbönens betydelse. Det är ju att få del av hans närvaro. Mm. Del av hans kraft. Del av hans tröst.
Och det är hoppfullt. Det vi sprider. Får man smak på det, så är man ju inte på det sättet ensam mer. Det är underbart det. Det är en underbar sanning att det är att man är inte ensam mer. Att man aldrig behöver vara ensam. Jag tänker på det, för jag brukar alltid säga till mina barn, säg inte att ni är uttråkade. Det finns alltid någonting att göra. Men det är så, man är med Gud, det finns ju det. Man kan bedja, man kan lyssna på lovsång. Det finns alltid något. Och umgås med honom, samtala med honom. Det är ju helt fantastiskt. Jag är så tacksam för varje dag, varje jag vaknar och säger tack Jesus. För en ny dag, det är ju underbart, nya möjligheter. Mm. Varenda cell i ens kropp mår ju bra att prisa Gud och tacka honom. Ja, och när man inte säger att man är i en sån tuff situation, så att ens egna ord räcker inte till. Be någon annan be. Ja. Det vet jag att jag gjorde vid något tillfälle. Jag bara, ja, det var ett område där jag inte hade liksom, det kändes som att jag inte hade tro och hopp. Jag var väldigt orolig inför. Och då hjälpte det inte med det här bara. Men du vet, man säger, ja men be för det. Ja. Men jag kunde inte det. Men jag vet vem jag kunde ringa till. Ja. Och jag sa till min vän, och vi brukade be ihop, att be för mig. Så att det är också det viktiga. Att ibland är det situationen att andra får be för dig. Ta bara emot. Och också att leva av andras böner. Det med bönen är ju något så oerhört viktigt. Att det får vara en så stor del av vårt liv. I bönen, både när vi ber för människor och ber för andra, vi ber för sig själv och vara inför Gud. Och det finns en väldigt längtan hos människor att bedja. Fast vi ibland inte riktigt vet vad det är. Jag vet, vi hade en bönesamling ett tag där vi var bara 3 stycken. Och sen vi bara var, plötsligt kom någon mer, efter ett tag var det 40 personer. En del tog både tåg och buss för att komma dit. Därför att de ville vara med och be. Och kände sig att jag känner mig så hemma här. Det var ju så enkelt. Vi bad och hade bröstbrytelsen och läste ett bibel och vi bad där en timme och bad. Ja, men det är som du säger, det är så oerhört viktigt. Det är så intressant att du tar upp det. Men då kommer då nästa steg. Ni kommer ner till Vargön. Det här med New Wine. Var det i den vevan ni kom in i det här? Det var ju... För de har väl sitt säte i Vänersborg eller något, eller? Ja, det är säte och säte. Men det är ju församlingar där. Både i Vargön och i Vänersborg. Pingstförsamlingen i Vänersborg. Och den här EFK-församlingen i Vargön. Det var ju där... Där blev det ju som en bas ifrån början då. Ja, just det. Den första sommarkonferensen var ju vi med och planerade. Men så kunde vi inte vara med. Jag kommer inte ihåg vad det var för anledning från Vargön då. Så då var det... Han som nu är pastor i Vänersborg i pingstförsamling, han var i Årjäng då. Okej. Okay. De körde första New Wine-konferensen i Sverige i Årjäng då. Okej. Okay. Någonstans där uppe i Värmland då. Så det var den första. Sen har det ju bara kört på då med sommarkonferenser, tror jag, i stort sett varje sommar då efter det. Och då har ju man från Vargön varit med också då. Och då har den flyttat från olika platser då genom åren. Man har försökt hitta en plats, och de sista åren, inte hur många år nu, så har det varit i Vänersborg. Ganska många år. Det är därför vi upplever att det är ett centrum där. Och så att det, växer det här också i intresset för det karismatiska? Eller hur står det till med det i vårt land? Det har jag ingen uppfattning om hur det ser ut i vårt land faktiskt. Inte om du... Men intresset på när det gäller konferenser och så, är det ungefär detsamma? Det är ungefär lika, men samtidigt så är det ju inte samma folk som kommer, utan... Så det är ju fler, det strömmas ju igenom då, men som det har varit nu de sista, så har ju inte antalet deltagare på konferensen har inte ökat, det har legat ungefär på samma nivå då. Så har det varit. Men det är många gånger nya människor som kommer, och sen är det andra som inte kommer. Ja, just det. Återkommer. Och det är ju liksom inte kanske... New Wine vill ju se lokala församlingar växa i det här. Det är det och som utrustning. Är. Konferensen är ju egentligen... ett sätt för ledare att komma dit. Det viktigaste är vad som händer emellan det. Ja. Egentligen av nätverkande. För det är ju inget samfund, utan det är ju ett nätverk av pastorer, församlingar som vill luta sig in mot det här då med andens gåvor, med tillbedjan och det här, och träna
träna i de här sakerna på ett väldigt naturligt, det övernaturliga på ett naturligt sätt kan man väl säga då. Lite så. Ja, det är lite grann som Vineyard, John Wimbrand ja, undervisade. Det var ju väldigt bra. För New Wine kommer ju från att John Wimber var i en anglikansk kyrka någon gång på 80-talet. Och han då David Pitcher som var där och var kyrkoherde där, han kunde ju förvalta det på ett så bra sätt i den kontexten, i det sammanhanget. Så det växte ju och blev någonting då. Så att New Wine finns ju i många länder nu då, som nätverk då. Men han var sån, han var på ett sånt sätt så att han kunde förvalta det så att det växte och expanderade. Och förmedla budskapet så folk förstod. Han kunde hålla det på ett sånt sätt. Tog emot. Ja, verkligen. Så det är ju precis, det är ju John Wimber fast omstöpt till en mer europeisk, engelsk form så att säga. Lättare, jag vet inte om det är lättare för oss att ta emot det som inte är från USA rakt. Har du lyssnat på honom någonting, John Wimber eller på hans? Jag var i Stockholm någon gång i början på 90-talet, var jag i Philadelphia, då hörde jag honom en gång. För han var ju också väldigt, väldigt lugn. Lugn och finns, och jag vet inte om det gick över bord, han sa ifrån direkt. Ja, han gjorde det. Mm. Nej, jag får lägga av, för stoppa det där nu och sådär. Mm. Ja, men det vi har jobbat med utöver, om man säger då New Wine i Sverige, det är ju sommarkonferenser. Det börjar ju med de här förnyelsehelgerna i Vargön. Och så blev det sommarkonferenser och så har vi haft ledarkonferenser. Mm. Som lite ett helgslut då för att samla ledare och styrelser. Och så har vi haft retriter för pastorer och ledare som också varit väldigt viktigt då. Mm. Man kunde under flera dagar bara få marineras i detta med förbön och få den här undervisningen så du ska kunna ta med dig hem till församlingen och utrusta den. För det är det som är så roligt också att nu tycker jag ju det är fantastiskt förmån att få be för människor, men hur det än är så vill man ju utrusta andra att göra det. Absolut. Ja. Och det är att liksom i församlingar då se till att det finns förbönsteam. Mm. Så det har vi hållit på med mycket genom åren också, att hjälpa församlingar, varit ute i församlingar och stöttat församlingar, att starta och att inspirera, hålla ut och liksom så att man gör det när man träffas. Också som också Wimber sa då, att här är träningsplatsen. Du kan också, för det som är, du tar med dig ut i veckan och där du är. Och det är också att man modellerar en sån sätt att be. Så du ska kunna göra det utanför. Var som helst. Ja, precis. Va? Och jag vet, du bad för någon i Lagan. Efter Vargen blev det Lagan. Innan Rörvik, som vi har jobbat som pastorer då. Och där vet jag också hur du bad ju för en kvinna på ICA. Det ska fungera. Ja. Vi ser ju hur Jesus, han rörde sig inte bara i synagogerna utan han var bland folk. Precis. Och naturligt bad där det gavs tillfälle. Och det är lite det vi också vill inspirera. Och både att församlingar får vara den här platsen och att man också sänds ut i veckan. Att våga ta steg och vilja också. Ja, men det är väldigt viktigt att man får liksom undervisa lite grann om det här, att det är väldigt naturligt. Mm. Det är ju inget onaturligt om man är en kristen, det är det mest naturliga att be för människor. Det är ju kanske lätt att säga, men det är ju det egentligen, så ska det ju vara. Och det är bland det roligaste som finns när människor som man har försökt instruera oss där, när de då får det funka och tar sådana steg utanför. Och jag brukar säga till en del som, när man har varit ett tag i någon församling så här och försökt att slå på den här trumman liksom, att du ska göra det utanför. Och sen får man höra hur de berättar, så jag var ute någon gång här och så var det någon som sa att de hade ont och jag vågade inte säga att jag skulle be för dem. Och jag säger, det är en framgång. För ett halvår sedan hade du inte ens tänkt att du skulle be för dem. Liksom, att det går i små etapper då. Till slut så gör man det. Men det tar, det kan ta tid, men det händer till slut. Ja, men det gör det. Och det är en process man går igenom. Ja. Men ju mer man tänker på det, ju mer naturligt blir det ju. Ja. Mm. Och det är så... Jag har ju pratat med Carl och Cecilia Wallgren då. Jag har ju varit väldigt intresserad. Då var jag sjuk i somras och försökte vara med. Mm. På
På sommarkonferensen? Ja, i Vänersborg var det, va? Ja, just det. Får du komma nästa år då? Ja, jag får göra det, för jag är väldigt intresserad av de här frågorna. Därför att i den här klassen i NF550 som den hette med John Wimber och Peter Wagner, så var ju ämnet att helande tjänsten i världevangelisationen. Och det är så att i en församlingsarbete där man verkar i den heliga ande, där kommer människor. De vill se Guds kraft. De behöver uppleva Guds kraft. De behöver uppleva att vidrande är Gud. Det kan vara mentala, det kan vara fysiska, det kan vara vilka problem som helst. Men vi måste komma tillbaka, som det var den första församlingen, man bekänner Gud på de här bekänner människor på de här områdena. Ja. Jag tror det är väldigt, därför det är så intressant det ni tar upp här just nu. Men nu ska vi gå över igen och lyssna till sommar. Vi ska också ta upp en gåva till Vision Sverige. Du som sitter och lyssnar, be Gud om vad du ska ge då. Han kan tala till dig. Det kan vara 50 kronor, det kan vara 100. Vilken summa det nu är. Gud älskar en glad givare. Han tvingar inte någon att ge. Men vi är så tacksamma att du finns. Bara därför att tack vare dig så har vi en kristen tv-station, ett kristen tv-program som heter Vision Sverige. Vi behöver dig. Och vi är så tacksamma att du är med er idag. Men nu ska vi lyssna till en sång. Och så kommer vi tillbaka efter den sången. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Välkommen tillbaka och tack för att du har varit med och gett en gåva till Vision Sverige. Du som har bönämnen, skriv gärna det på Facebook. Vi har ju på Facebook. Och där kan du skriva in dina bönämnen. Där vi kommer att bedja för bönämnen i slutet av programmet. Vi gör det varje gång. Missar ni jag, men det är ingen telefonsluss just nu i Stockholm. Så därför måste du skriva in ditt bönämne. Och var frimodig, vi tar med det när vi ber det här i slutet av programmet. Så gå till Facebook, skriv in ditt bönämne, så ber vi för dig. Nu ska vi prata med Linda och Ingmar igen. Ja, det är mycket vi går igenom här och så här med den helige ande. Jag sa just att när vi gick på Fuller seminarium tog det här ämnet. Så om helande och de andra gåvorna, då visar det sig att där man har väckelse idag, det är där man verkar i den heliga ande och de andra gåvorna och betjänar människor med de andra gåvorna. Om det är profetia, om det är helande eller kunskapens ord, vad det nu är. Så människor längtar efter att få uppleva Gud och se Gud. Det står ju om Filippus när han kom till Samarien och predikade Kristus för folket, står det att de gav akt på vad han sade när de såg de undra tecken som han gjorde. Och det behöver vi få uppleva i vårt land också. Jag säger alltid de här siffrorna varje program, jag har inte gjort det här idag än, men det säger jag nu, att det är 2,5 miljard kristna i världen idag. Mer än 100 000 blir frälsta varje dag. 3 000 nya församlingar startas varje vecka. Och för första gången i världshistorien så växer kristendomen fortare än världsbefolkningen. Det är något helt enormt.
Men jag längtar att få se en tillväxt i mitt land, Sverige. I Jesu namn. Och jag vet att ni har samma. Ja, bara när jag har lyssnat på er så känner jag att ni har en sån längtan efter att Guds kraft, den helige ande, ska börja få verka på ett nytt sätt i vårt land. Men nu när ni kom till det här med New Wine och började engagera i det här, va? Nu kommer in och ni blev med. Undervisade om bön i New Wine då, eller? Ja, vi hade ju seminarier på sommarkonferenserna. Vi hamnade i att hjälpa till på förbönen, förbönstjänsten. Ja. Och i och med att vi hade de här seminarierna också för, om du skulle vara med som förebedjare på våra konferenser, så ville vi ha träffa dem först. Ja. Så att de lite grann följde sättet att be. Viktigt. Carl och Cecilia har hört dig undervisa dem. Ja, Cecilia så har vi hört. Ja. Det måste de ha gjort på seminariet. Ja. Ja. Och i och med att man då får kontakt. Vi visar så här ber vi. Så här vill vi att man gör. Ja. Man dundrar inte bara på. Och du frågar, alltså man tänker. Det ska vara. Ja, lägg handen på. Men du, på, respektfullt. Mm. Helst kvinna. Man har förhållningssätt. Och också det här inlyssnandet. Det tror jag är så viktigt, det här inlyssnandet. Att man liksom, att man inte tittar på sjukdomen utan man lyssnar in Gud. Det är det vi pratar om här. Ja, både och. Både och det här. Både John Wimber intervjuar ju också personen då. Ja. För att veta vad som är på gång. Men säg att man kommer bara för att jag vill bara bli fylld. Ja. Ja. Då får förebedjaren stå och bara, kom heligande. Och vara tyst kanske ett tag. Och se vad anden gör. Man brukar säga, titta på den du ber. Och bara vara som en barnmorska. Och vara med och förmedla på något sätt livet här nu från Gud. När det gäller bön för sjuka. Ja, då försöker vi härma Jesus där. Korta, koncisa böner. Så har vi haft undervisning. Och i med de seminarierna så har vi också träffat mycket människor som längtar efter det här. Och så har vi fått komma och besöka en hel del församlingar som vill ha det här in i sina församlingar. Och det är ju det som är, vad ska man säga, målet också då vidare. Det är inte bara en sommarkonferens, du kommer dit, blir välsignad och sen går du hem. Utan du ska ta med dig någonting hem till din församling. Ja. Så det. Och sen är så det finns ju, det är ju olika, man måste ju lyssna in. För det är olika, det är, jaha, nu gör jag ännu hela, nu gör jag exakt så här varje gång. Det fungerar ju inte så. Utan det är ju, Gud är ju med och leder i varje situation. Och det tycker jag var så fint med New Wine, är att man får, du dras med, var med, kom och var med. Du kan också vara ny och gå bredvid. Du ser på liksom hur andra gör. Det är liksom trygg miljö att bara, och en plats att få ta steg. Så det har ju betytt mycket för många på det sättet att vara med i förbönstjänsten på New Wine och kunna ta hem till sina församlingar. Man kan och dra med fler. Så man vet ju att det har betytt jättemycket för många församlingar. Åker ni runt i församlingar en gång och undervisar om de här sakerna? Ja, det gör vi. Och har gjort i många år. Det är ju så viktigt det här, va? Hur man ber. För jag vet, jag har ju varit i någon församling och predikat och har med ett förbönsteam. Och det står 50 personer framme förbön. Den förbönen och så ber för samma person hela tiden. Utan att röra sig runt. Därför att de har aldrig fått lära sig. Nej. När man kommer som besökande är det ofta att de har ett förbönsteam. Och då kan de stå kvar. Ja, men vad är alla förebedare? Jag får be för 35 mig själv, men de andra står och ber för samma. Ja. Och det är ju inte så det ska gå till. Nej. Det som du säger, Jesus var ju väldigt koncis. Han gav med en order. Han befallde sjukdomen att ge vika. Nej, men det här är ju, ingår ju i lärjungaskapet. Ja. Så när du jobbar med det här i din församling så är det ju, du får ju en grupp som på något sätt du ger tillfälle att få växa i detta. Det är fantastiskt roligt. Och bara de sista veckorna här har vi fått se. Ja, men det var ju nyss. Ja, men jag bad för han kom och han hade jätteont. Nu blev han frisk där. Ja. Och,
både i lite större allvarligare saker med kroppen där människor blir friska, men också ja men det är axlar och det är huvuden och det är det ena med det andra, men Gud rör vid oss. Och att det som sagt inte bara jag och Ingmar, utan ja, den som vill vara med här. Jag brukar skoja, säga till våra förbön, ni ska be så jag kan gå och dricka kaffe, brukar jag säga. Ta upp en term och jag har annat att göra. Ta hand om det förbön som kommer fram. Där. Men det är, vi måste ju i våra församlingar vakna upp över det här. Mm. Att vi måste verka i de här gåvorna, precis som Nya Testamentets församling ska vara. Mm. Det går inte, och man får inte vara rädd för att läsa Guds ord till exempel. Nej. Vi ska inte läsa någon bibelord för det är för mycket. Nej, det är tvärtom. Mm. Människor Absolut. Vill veta. Människor vill höra vad Bibeln säger. De vill få undervisning. Mm. Och de vill att man ska be för dem. Man har behov att man ska be för behoven. Och det såg jag när jag gick på full med, man var ju för allting. Mm. Det var ekonomi, det var sjukdom, det var föräldrar bort i Afrika. Det var ju hela tiden. Varenda dag kom in tacksägelseämnen. Mm. Ja. Och det var på ett så väldigt avslappnande sätt. Mm. Peter Wagner, han var ju väldigt avslappnad kille. Mm. Och det var ju väldigt lärorikt för mig också. Mm. Ja. Och det var de många norska presser från Oasrörelsen som också var där och vi hade också en koptisk präst med sina långa svarta kläder och långt vitt skägg. Men han var ju helt tänd för Jesus. Och. Mm. Mm. Och man mötte olika människor och från olika bakgrunder. Mm. Och. Men vi har alla lika inför Gud och har samma behov. Mm. Men nu fortsättningen av det här. Hur kom ni åkte från Vargön till... Ja, vi jobbar i en ekumeniakyrka i Lagan och Ljungby kommun. 10 år. Okej. Och där också försökte vi på bygga upp förbönstjänst och så där i den församlingen. Och där. Det var också en spännande resa faktiskt. Mm. Fick se och ta steg själv då. Kanske var, det där med att be för människor ute. Nu är inte Lagan, det är ju en ganska liten plats. Men, men det var Ljungby också. Vi var ute, jag och han som jobbar som ungdomsledare också. Vi var ute ibland på lördagskvällarna och med lite kaffe och varm choklad och betjänade människor och fick se saker hända och fick spännande samtal också då, för jag har ju varit med många gånger när man har varit ute så där och bara det har bara blivit massa diskussioner bara med mig. Ja. Och jag är så trött på alla de här diskussionerna, så flera av de här samtalen när de skulle diskutera så nej, vi kommer ingenstans, får jag be för det, säger jag, gå rakt på istället och händer ju saker istället. Ja, precis. Man får betjäna på det sättet och även om de inte kommer till tro så upplever de någonting och några blev ju helade också och sådär. Så man har ju sett det, hur det verkar som att Gud bekänner sig till det där utanför kyrkan. Ja. Kanske nästan ännu mer än i kyrkan på något märkligt sätt. Så. Har ni sett det där programmet där Jesus kom till Örkeljunga med de två grabbarna? Ja, visst. Ja. De har varit med här också. Ja, precis. Det var ju fantastiskt. De var ju frimodiga, får jag be för dig? Ja. Och de, många gick med på det, va? Mm. Ja, men att liksom någonstans leva i det. Ja. Mm. Ta tillfällen när man får. Och, jag tänker en del som också varit viktig då, som vi har fått med oss via New Wine-nätverk, är ju också hur Gud talar och det profetiska. Som främst handlar om att bygga upp oss, trösta och... Ja. I Nya Testamentet. Och hur gör man det? På ett sätt som... Ja, man brukar säga att man ger med öppen hand. Ja. Ska vara, om jag säger något... det här tänker jag på när jag ser dig. Det här kan vara från Gud. Liksom. Ja, det här enkla, naturliga att få liksom leva i det. Att också ge möjlighet till träning där. Ja. För det är ju verktyg som ska användas och... Med andra verktyg i det naturliga, då handlar det ju om att lära sig någonting. Ja, precis. Vi hade en sån dag i Sävsjö nu i lördags, där med seminarier och sånt, en New Wine-dag. Där man vet också, folk vet att kommer du hit så blir det tillfälle till praktik. Du får undervisning och så ges det möjlighet att på ett tryggt sätt ta steg. Både att ge, men att också ta emot. Och sen något annat också som har varit viktigt som
Ja, jag menar också att Gud, som ingår i det profetiska, att Gud talar också i drömmar. Mm. Ja, och det har vi också tagit steg och fått liksom, att vi peppar varandra, jag där och Ingmar också, och de vi har runt oss, att ja, men det är också Gud talar så med. Och där har vi också fått se att vi kan drömma om människor och så ser man dem och så får man be för dem. Att liksom, leva ja, det livet. Ja, jag tror det är väldigt viktigt att säga att man ska ju leva i det här hela tiden. Det är ju det som är Guds tanke. Det är inte bara något som sker i kyrkan någon gång, utan man ska ju hela tiden leva i detta, i sitt hem. Och... Ja, och jag tänker, finns det något mer, eller på att säga, avslappnat och att vila och veta att Gud kan tala när man sover och vilar? Ja, ja. Också, för jag menar, alla människor har mycket omkring sig och ibland så har människor mycket sådär, du vet, man vill väldigt mycket. Men man kanske inte vet vad man ska göra. Nej. Jag brukar säga, ja men börja, liksom när du sover eller du lägger dig, be Gud tala. Mm. Och så se, för han ser din längtan, han ser att du kanske inte vet vad du ska, vem ska vi nå, vi kanske inte vet det. Nej, jag har ju ett program nu som jag har lärt, då medlemmarna ska be. Att Gud visar mig vem jag ska vinna för dig det här året som ligger framför. Mm. Och ja, men, och du ska, man får inte tänka, ja men nej, Gud vet. Ja. Ja. Gud vet vad den människan kommer att möta. Gud vet att du ska få tillfälle att samtala med den här personen. Ja. Och vi måste ju lita på Gud. Jesus lever ju. Mm. Absolut. Och han är ju verklig och han vill ju att vi ska lyssna. Mm. Och faktum är, jag vaknade någon gång på natten sådär och det är ett bra tillfälle att höra Gud faktiskt. Mm. När man, Gud väcker upp, man undrar, okej, okay, man ligger där. Så känner man att Gud vill ha någonting och vill prata med honom. Mm. Jag vet ofta när jag har lagt och be för någonting och sen kommer så undrar jag, men hur är det? Så kan Gud komma och tilltala då till exempel. Va? Men är det, ska jag be för det här? Det finns ingen, nej, så här är det. Mm. Det är många som ber för det här bönämnet. Du är bara en av dem. Mm. Och då förstår man ju, jag tänker, ska jag ligga här i Sverige i sängen och be för ett stort bönämne? Mm. Nej, jag har rest upp miljoner och du är en av dem. Mm. Okej, okay, det förstår man ju. Mm. Mycket förstår en rättfärdig mans bön när den ber med kraft. Mm. Vad behöver Sverige ske i vårt land för en väckelse ska ske? Bön. Mm. Väckelse faller ju inte från himlen. Utan det är någonting där vi människor ska göra. Mm. Jag tror att det är viktigt att... vad ska man säga? Att göra församlingen till en naturlig plats för Guds närvaro. Var den du är. Ja. Och våga ge det du har. Jag tänker om Jesus är modellen. Jag tänker det är ändå så man får göra... Under tiden, man kan ju, ja man kan sitta och be och man kan sitta och vänta, men du kan också bara vandra med Jesus och ta steg och vilja göra det han gjorde. Och gör allt fler det, om man tänker att församlingar som ligger på vårt hjärta öppnar upp för de här sakerna. Så tänker jag att då blir det en plats dit människor kan komma, man förbereder sig. Och jag vet när vi kom till Vargön där. Han som var pastor då, Andrew Thompson där, han brukar säga att Gud sänder liv där det finns en vagga. Mm. Och ibland är det ju så, när man får barn så förbereder man ju vissa saker innan man får barnet. Ja, så är det. Man gör ju det, även om du inte har full koll. Och vissa saker kan man faktiskt förbereda. Och leva i innan det sker. Mm. Och bara på det sättet att utrusta församlingen till att... jag menar, man behöver inte vara stora församlingar för att kunna vara till stor välsignelse framöver, tänker jag, och nu. Absolut. Utan, inte. Sen är det ju så att det är mycket låga procent som är verkligen... engagerade i arbetet i en stor församling jämfört med en liten församling. Mm. Det kan ju vara 50% eller mer som är helt väldigt engagerade. Ja. Utan det börjar ju alltid i något smått. Mm. Ja. Men det är Guds ande får vara.
Mm. Det är ju så också, där det finns liv, där växer ju saker och ting. Ja, ja, visst är det så. Och det där är väldigt viktigt att man förstår. Som en andlig ledare måste finnas ett liv. Mm. Och jag som måste liksom, det är genom bön. Och Guds ord där livet börjar växa. Och ge tillfälle för församlingen att växa. Som andliga ledare måste man ju se till att man kommer på sådana här konferenser. Det har ingen betydelse vilken församling eller samfund man är med i, utan du som lyssnar, se till att du kan komma och vara med i New Wine-konferens och få lära dig hur det går till. Att du får veta hur man ber för människor, hur man lyssnar in Gud. Det här är jätteviktigt, det är så intressant vad Ingmar och Linda har att säga här. Därför att det är hela framtiden för en nation att vi förstår att det här är vägen vi måste gå. Mm. Och det är så viktigt vad du säger här, va? Att det är det är inte den stora delen, man börjar ju här och umgås med Gud och komma in med Guds närvaro, man har den med sig in. Jag brukar be den här bönen att ske din vilja så som i himlen så på jorden genom mig. Och det börjar ju alltid och att man är sig själv. Och jag tänker bara, när du pratade så jag bara får en tanke här, något som vi också jobbar med i New Wine nu, som ni vet ju vem John Derneborg är. Han ska ha en kurs nu som börjar i mitten här av oktober, va? Kingdom Intensive. Okej, okay. Jag har hört det där namnet. Ja, så någonstans. Sitter man och lyssnar här och ändå vill lära mig ännu mer, så kan man få vara med. Det är via Zoom, men du kan också vara plats om du kan också någon helg i Borås. Men du kan gå in på New Wines hemsida och läsa och anmäla. Så det kan ju vara någon som lyssnar som faktiskt, jag vill greppa ännu mer av vad det innebär med Guds rike och en gedigen utrustningstillfälle, alltid på svenska. Den heter, nu säger jag att den är ju från England, men det är första gången som den blir på svenska nu. Ja, det är jättebra. Så det man kan ju säga att det är den som sitter och lyssnar också, att ta tillfället och sök dig till sådana här träningar till exempel, att få ta del av det här, hur man lär sig, hur man ber för människor och hur det går till mycket de här. Och där är ju också, jag tänker, Jesus, alltså grunden är hur skulle en församling se ut om Jesus fick ta hand om den? Ja, precis. Va? Ja, det är en bra punkt. Nu ska vi ta en liten paus här. Så ska vi få lyssna till ett musikstycke. Så kom tillbaks efteråt. Och du som har ett bönämne, du kan gå in på Facebook. Och där kan du skriva in ditt bönämne. Så ska vi be för dig. Gud, det finns inga avstånd för Gud. Jesus sa att ordet tjänaren blir frisk på ett långt avstånd därifrån. Så är det också. Vi ber för dig och talar ut helande över dig. Eller vilket bönämne du än har. Så vi är tillbaka om några minuter, så häng kvar. Välkommen tillbaka. Vi sitter här med Linda och Ingmar Andersson. Och vi pratar om växa till i den heliga ande och använder de andliga gåvorna. Som vi alla behöver. Vi måste börja att verka fullt ut i det som Jesus har tänkt oss. Vi alla skapar det till Jesu avbild. När vi tar emot honom, då bor han i oss. Och Guds tanke att vi ska vara hans avbilder. När Jesus gick på jorden och var han begränsad av tid och rum. Men när han dog upp sedan igen, så bor han i oss genom sin ande. Och vi är en avbild av honom. Vi kan vara den första avbild av Jesus som människa möter. Och då får vi representera honom och komma i kärlek. Och dela med oss av honom och ge oss, fylla de behov som en människa har. Det är så intressant det här. Jag kan inte fatta vad tiden rusar iväg. Vi är ju... Ja, underbart. Men, vad pratar vi om här nu? Det var... Ja, men jag inbjöd ju om någon faktiskt är intresserad av det här. Ja, just det. Mer om Guds rik och utrustas. Och har, att du kan gå in på New Wines hemsida. John Derneborg har en kurs där om Guds rike. Mm. Och hur Jesus liksom... Ja, men hur han levde ut sin tjänst och att vi kan få växa i det. Så det var bara jag kom på det nu när du ja, men det var ju väldigt bra. Sen frågar ju du vad
mer vad man, alltså, ja, man vill att fler ska få tag i Jesus. Vi vill att man vet att det finns mycket längtan, även om människor inte ibland vet vad man längtar efter. Jag vet att vi läste någonstans att när människan väl kom till kyrkan så säger hon, ja, jag visste inte att det var här jag längtade efter. Ibland vet man inte vad man längtar efter förrän man möter Gud. Och det var ju egentligen så det var för mig också. Men jag tänker att har man redan en tro så tänker jag att man ska tycka om människor. Ja, men... och tänka att de är faktiskt egentligen, kanske egentligen redan har en tro. Att man kan vara väldigt inkluderad på det sättet. Och då gör att avståndet liksom är nära. Att man bara kan hjälpa dem att ta ett steg till. Och att man tänker också, men vad har Gud lagt ner här? Hur ser Jesus på den här personen? Och så kunna ge det. Så att man inte blir rädd för människor och inte tänker att man inte har något att ge. Utan tänk att tyck om dem, var nära och han är inte långt borta från någon enda av oss. Precis, det står ju också att varje människa har fått ett mått av tro. Mm. Men det är ju alltså, sen är det, kan ju ligga där latent på sätt och vis. Mm. Men så fort vi kommer med ett ord från Gud, då vaknar ju här upp det latenta på sätt och vis. Det är bara som jag har tänkt så där att det finns där. Ja. Det är som Oral Roberts som säger, jag tror inte på Gud, och säger, jo det gör du när du behöver honom. Mm. Och de säger, jag tror inte på mirakel. Jo det gör du när du behöver ett mirakel. Och faktum är att människor som inte har bett, men när de kommer i en svår situation. Ja. Jag har ju haft vänner som har varit framgångsrika advokater i USA och allting. Någon blir sjuk, har du bett? Ja, jag ber varenda dag. Mm. Och du visste hur mycket jag har bett, ja. Förut var de så här, nu plötsligt så är de öppna. Ja. Då ska vi vara öppna också, vara med och liksom vara känsliga, känna av det där. Ja. Jag tror det är jätteviktigt. Ja. Vi märker det när vi bor nu då i södra Jönköpings län. Det är ju bibelbältet då. Så det finns ju liksom en väldigt annorlunda atmosfär än någon annanstans vi har bott. Bland folk i kynnet och sådär. Så att det är nästan som man förutsätter att det finns en gudstro hos varenda en. Men att de, om någon anledning har man väl kanske valt då att ha tron mer privat, man vill inte vara i en församling, kanske blivit sårad eller sådär va. Men när man ändå möter dem generöst, de är liksom bara räknar med att de tror, så är det mycket vunnet där alltså i mötet med människor. Det liksom... Hur länge har ni varit i den församlingen? 5 år. 5 år, ja. Ja. Jag gjorde vi hade en alfagrupp igång och så andra gången vi hade träff, så sitter jag där och får en tanke om någon att jag vill säga ut det här. Ja. Eller jag vill liksom be ut det här, och så tänker man kanske ska vänta till den där heliga andehelgen när man har alfakurs som är en, för dig som lyssnar och inte vet vad det är, så är det ju en kurs i kristen tro. Jag frågade då innan han skulle gå hem, för vi har inte börjat att be för varandra på det sättet, utan vi bara, vi ser filmen och får vittnesbörd och så pratar vi och fikar och sådär. Så jag fick det här, får jag bara be för dig? Jag har fått någonting tror jag, och jag vill bara be ut det liksom. Men det fick jag ju. Och det blir bara en positiv respons. Och egentligen tänker jag att det är lite det som vi vill smitta med. Att liksom, du har något att komma med. Våga ta steg. Våga be för dem du har omkring dig och här och nu också, där det finns ett behov, men det kan också vara som Jesus gjorde när han mötte någon, att han ser ju guldet i dem, han ser vad som han har lagt ner i dem och han vill välsigna, han vill röra, och det kan vi också få göra. Och när du kommer så och bara frågar och är det okej, då blir det inte något konstigt för människor. Utan det blir något gott. Och skulle det vara någon som inte vill då får vi ju ta det. Absolut. Så jag tänker att, jag vet den första gången när man, det var länge sedan, när jag var på något möte, när jag var nykristen, jag vet att han som talade, han sa att väckelse som har varit innan, då kanske det har varit väldigt beroende av vissa människor. Ja.
Men det som ligger framför, då är det vanliga människor som kommer att vara redskapen. Och det kommer vara många. Mm. Och jag vet att det grep tag i mig. Massor med vanliga människor som kommer att sprida Jesus där de är. På sina arbetsplatser och i sina vardag. Jag tror att det kommer att bli så. Ja, men ja, det är så. Sen använder han vissa människor och vissa kanske hörs om. Och vissa går före och vissa är ledare. Ja. Så det är inte så. Men jag tror det här. Nästan är att det här med tro har ju blivit på något sätt så individuellt på något sätt. Individualiserat. Mm. Men det handlar vi ju del av någonting. Men många säger, vad har Guds tanke för mig? Han har en jättestor tanke för varenda en av oss. Mm. Det står ju så, gå ut i hela världen. Ja, hela världen som jag säger till någon. Det är din familj. Mm. Det är dina vänner. Det är dina grannar. Det är dina arbetskamrater. Det är dina skolkamrater. Det är hela världen som du ska gå ut till. Mm. Och Gud har kallat dig till det och gett dig utrustat för det. Gett dig andra gåvor för allt jobb där. Det är ju helt fantastiskt. Mm. Och det är ju det vi måste se. Det är vi vanliga människor som bara liksom vill tjäna Gud och bejakar Gud i mig. Mm. Det är jättebra vad du säger. Mm. Eller vad ni säger. Mm. Och det är där det börjar. Mm. Ja, men Stefanus, han var gjorde tjänst vid borden, han var full av den heliga anden, gjorde stora undertecken bland människorna där. Och när de skulle diskutera med honom så att ingen kunde stå emot en ande som här talade. Mm. Och vi får ju räkna med det. Mm. Vi får bara låta Guds ande jag var på ihop med en annan predikant, vi gjorde en konstutställning på en högstadieskolan var det väl. Eller om det var gymnasiet, jag kommer inte ihåg vilket det var där. Och det var en kille, han var... Ja, predikanten skulle dricka lite alkohol först och blev lite mer smorda och sådär. Han är väldigt hånfull och jag var nästan lite upprörd. Då säger min kollega där, jag tror att du verkligen längtar efter Gud. Du vill verkligen tjäna honom. Och det vet, tårarna bara kom i ögonen på den unge mannen. Mm. Han gömde sig bakom detta. Men när han sa de här orden. Mm. Det bara smälte ner alltihop. Mm. Och han var som en annan person. Oh. Men så är det. Och vi måste vara öppna för det. Vi ska ju vandra i tro, inte i åskådning. Mm. Och det som du säger, man sa förut. Man möter människor i kärlek och är fri och är vanlig. Mm. Det är ju, om någon säger att han var som en vanlig människa, det är ju en komplimang. Mm. Och du förstår vad jag menar. Mm. Absolut. Ja. Mm. Ja, jag tror att ni har en stor uppgift i vårt land. Mm. Det budskap som ni har och det som Gud har lagt på ett hjärta, det inom mig säger ju amen, det är det här vi behöver. Det här vårt land behöver. Det är vanliga, vi människor. Vi är vanliga, men vi har sagt ja till Gud. Och vi är öppna för honom. Diskuterar ni mycket hemma de här frågorna? Det har ni ju gjort förut kanske. Har ni ju... Nej, det handlar mest om vad vi ska äta för mat i veckan och sådär som vi pratar. Nej, men vi älskar ju församlingen. Vi älskar Gud och varandra. Och jag vet, det var väl... Som nygifta fick man ju nästan tänka att man fick sätta en gräns. Och inte prata jämt om församlingen. Ja, och det som, alltså båda är ju passionerade liksom för, utan att bara få vara också. Men däremot så försöker vi få till att be ihop varje dag. Även om vi är ibland på olika, alltså det försöker vi. Så det kanske att, men jag ska inte säga att det är klart att vi diskuterar, men bönen och att dela med sig och ibland lyssna också på något ihop. Du brukar vara bra att fånga upp saker, det här är bra. Och jag tycker att vi också lyssnar på saker ihop. Ja, men det bygger upp varandra. Ja. Sen är man ju olika. En amerikansk predikant, han berättade att hans fru var så, allt var så välorganiserat. Hon bad exakt, läste Bibeln exakt. Och hon tyckte inte han var andlig, för han bad, han låg under täcket på morgonen en timme och bad.
Det var hans sätt och hon var helt annorlunda. Mm. Men de var båda använda på Gud på ett fantastiskt sätt. Ja. Man är ju annorlunda. Ja. Så är det ju. Ja. Jag vill säga igen till dig som sitter och lyssnar. Vi ska fortsätta prata. Vi ska väl inte ha någon musik. Ja, vi kanske skulle ta. Men du som har ett böneämne. Gå till Facebook och skriv in ditt böneämne. Så ska vi ha flera böner alla redan vi ska ta upp här. Men om vi ska be för dig också så skriv gärna in. Men det här nu att vi tänker väldigt lika. Vi ska ta musikstycke nu. Ja. Jag glömde bort det nyss. Ja. Sitt kvar och lyssna. Vi ska ta det. Det är väl ett musikstycke nu. Några minuter så kommer vi tillbaka och då ska vi börja bedja för våra bönämnen. Så skriv in om du har ett bönämne. Gå till Facebook. Därför att vi har ingen sån här callcenter som fungerar idag. Vi är tillbaka några minuter. Häng kvar så ses vi om några minuter igen. Välkommen tillbaka. Jag sitter här med Ingmar och Linda Andersson ifrån Rörvik var det, va? Och vi har haft en jätteintressant kväll. Det har varit fantastiskt bra det här och intressant. Tiden bara rusar. Nu är det bara 20:10 nu. Vi har bott sin klockan. Och det har gått hur fort som helst. Men nu är det så att vi går in mot slutet av vårt program här. Och vi har ju en del bönämnen då, som vi skulle ta med har vi lovat. Och kan vi göra så här att jag säger ett bönämne så ber vi en i tag från de olika bönerna. Vi ska be för en kvinna som står i tro för hennes muslimske man att bli frälst. Skulle du kunna be för det bönämnet, Ingmar? Jajamensan, det gör jag gärna. Far i himmelen, vi tackar dig att du är en Gud som söker. Tack Jesus att du med den liknelse du säger om en herde som söker får till dess han finner, Herre. Och vi vill lyfta fram den här mannen som efter många års bön fortfarande inte har blivit funnen av dig, Gud. Vi vill bara gå in i tro för ett under i den här situationen här. Vi ber för den här kvinnan särskilt om fortsatt uthållighet i bönen och vi ropar till dig Gud om frälsning för den här mannen. Tack Jesus att du har lovat och du söker till dess du finner här. Låt det få vara ett hopp Herre och en hälsning in i den här situationen tills dess du finner Herre. Du slutar inte utan du är ofärdig, du verkar Herre. Vi tackar dig för det och vi talar ut frälsning över den här mannen. Att han ska bli funnen av dig Jesus Kristus. Och få möta dig till förvandling, Herre Jesus. Låt det som är kvar, Herre, i den processen, Herre. Skynket som kanske fortfarande är kvar för hans ögon. Att han inte ser härligheten från dig, Jesus Kristus. Att det ska dras undan, Herre. Vi ber. Tala i drömmar, Herre. Vi ber. Tala i drömmar, Jesus Kristus. Och låt den här personen, mannen, få möta andra troende. Låt han också få möta andra troende från muslimsk bakgrund, Herre, som kan få tala in i hans liv, som kan ge vittnesbörd, Herre. Vi ber, Herre, vi ropar dig om frälsning för den här mannen. I Jesu Kristi namn vi ber. Amen. Amen. Då ska vi be för en kvinna som har fått bröstcancer. Vill du ta med dig bönämnet? Ja. Mm. Tack Jesus Kristus. För att vi ser att när du gick på jorden så det mesta av tiden var att be för människor. Du undervisade, men du undervisade aldrig bara, utan du bad. Vi tackar dig Jesus för att vi får göra likadant. Vi får följa dig. Och vi tackar dig för den här kvinnan. Tackar dig Herre för att vi får lov också på avstånd be att du lägger händerna på henne. Och vi ber att cancer ska få försvinna helt och hållet i Jesu namn. I Jesu Kristi namn. Vi ber Herre både om framgång för det som är från läkars håll och ingrepp och ditt ingrepp nu i Jesu namn. Och full återställelse. Gör nytt Herre. Vi ber om nya friska celler som får liksom ta över
och liksom slå ut det som inte är friskt. Mm. Tackar dig för ditt ljus just nu, Herre. Din läkedomsande som fyller. Mm. Vi tackar dig. I Jesu namn. Ska vi be för en ung man som heter Björn. Han är endast i 45-årsåldern. Han är född med diabetes. Och nu har det slatt sig på hans ben, så han har ingen styrka i sina ben. Och han har jättesvåra problem med sin mage, så han är på ett hem nu för att vara då, Frank. Han får ju sitta i rullstol då, men han måste sitta med benen högt upp. Mm. Och så har hans pappa också fått en cancerdiagnos. Och fick en ny höftled bara för 2 veckor sedan. Så den familjen är väldigt attackerad. Jag ska be för det. Mm. Fader, vi ber för den här unge mannen. Du vet vem det är. Och du vet vem hans pappa är också. Fader, jag lyfter upp de här pappan och hans son som är så sjuka just nu i Jesu namn. Så bryter vi den här attacken mot den här familjen här. Vi ber att de ska få finna frälsning i dig, Jesus. Så att de ska få uppleva din närvaro här, och att du är där, att du finns, och att de behöver dig i den här situationen. Jag ber att de ska få uppleva frälsning, Herre, i Jesu namn, hela familjen och mamman också, att de ska få bli frälsta och ta emot dig, Herre. Men jag ber också att i den här situationen, Herre, av sjukdom och hopplöshet, så kommer du, helige Ande, och verkar och talar till dem, Herre, både när de är vakna och när de sover. I Jesu namn, så tackar vi dig, Herre, att du är möjligheternas Gud. I Jesu namn. Amen. Ingmar, skulle du vilja be för Israel? Absolut. Och far i himlen, vi tackar dig för att du... Vi får ropa till dig för landet Israel i denna situation som egentligen alltid är hotat från fientliga styrkor och krafter, Gud. Och vi anar och förstår att hatet är stort, Herre. Men vi tackar dig för löften som finns hos dig, Gud, att du bevarar och beskyddar. Så vi vill be in i den situationen. Vi ber, Gud, om vishet och mod hos ledarskapet i landet också nu, Herre Jesus. Att fatta rätt beslut, att med klarsynthet kunna agera och försvara sig på allra bästa sätt, Gud. Och det smärtar så när krig och våld måste komma till på det här sättet, Gud. Men vi ber, Herre, om att de ska få kunna försvara sig på bästa sätt, Herre. Och att det som är fientligt och motstånd, att det på något sätt får besegras, Herre. Vi ber om det. Vi tackar dig, Herre. Vi ropar till dig, Herre. Du som stilla strider, Herre. Du som är fridsfursten, Herre. Kom, Herre. Kom allt detta, Herre. Låt din vilja ske på det här området, Jesus Kristus. Låt det bli ett stopp på det här anfallet och det här hatet som vänder sig mot landet. Vi ber om det i Jesu Kristi Nazarens namn. Amen. Amen. Linda, skulle du kunna be för Sverige, be för vårt land? Mm. Tack, Gud. Ja, Jesus Kristus. Tackar dig för att du har gett ditt liv för varje människa och också i vårt land. Mm. Tack att du älskar alla de som älskar varenda en. Oavsett bakgrund, oavsett vad de har gjort. Du ser den som kanske hånar dig. men som kanske är så nära och egentligen har en jättestor längtan efter dig. Vi tackar dig för det, allt det du gör. Vi tackar dig för att du hjälper oss att fortsätta rusta. Vi tackar dig för att vi får vara med och förbereda för livet. För allt det som vi får ta emot. Mm. Vi tackar dig, Herre, för varenda församling som har en längtan. Att du ska komma, att det liksom livet ska få segra. Vi ber, Herre, för mod och kraft för varje troende att liksom se att jag vill dela med mig åtminstone till en.
Och vi vet att om det börjar en rörelse också bland fotfolket, att liksom få se vad du gör när man väl tar steg, så anar vi att det kan ske mycket åren som ligger framför. Och vi tackar dig för en särskild liksom närvaro och mycket gott där det liksom är som mörkast. Vi ber Herre om en stor väckelse, liksom där många kommer dras med i det som är i den kriminella världen. Där liksom ingenting annat kanske hjälper än att de får möta en kraft som är större än ondskan. Så jag bara tackar dig Herre, ge oss ögon att se med. Inte bara se det som inte sker, se vad som fienden härjar, utan se vad du gör. Öron att höra med, hjärtan som liksom vill slå med dig, vill gå med dig. Och vi ber om kärlek till människor. Och vi ber att liksom, ja, att ditt folk inte får vara rädda för människor eller förakta människor, utan får älska människor. Sträcka ut en hand och be och välsigna. Så vi ber om en sån god rörelse som får bara fortsätta. På vissa platser kanske starta och på andra fortsätta. Och att liksom vi får smittas ner av vad du gör. Att det får gå rykten om dig. Så att det ska, liksom, det ska påminna om väldigt mycket det vi läser i Bibeln. Att liksom det går rykten och församlingar som kanske öppnar upp för helandemöten och heligandemöten. Och det liksom får gå rykten där man får ta med sig människor som längtar och är sjuka. Och där du får sträcka ut din hand genom oss människor. Och vi tackar dig för att under och tecken ska få ske och också vara ett sätt där faktiskt människor ser att du är god. Och på det sättet också vill följa dig, Jesus Kristus. Vi prisar dig och vi tackar dig. Håll oss liksom vid ditt hjärta så att vi inte tappar modet, inte tappar sikten. Hjälp oss att stötta varandra där det går. Tackar dig Jesus för den här platsen. Och Vision Sverige och det de når ut också och vill göra. För dig, Jesus Kristus. Amen. Jag tror jag nämner här också den kvinna som heter Anita som har fått en cancer i käken här. Går till en operation och går igenom behandlingar just nu och det är ju väldigt tufft. Och så ska vi för Adam, en ung man, bett förut. Han har gått igenom dialys 3 dagar i veckan nu i 10 år. Och vi ber om ett helande. Att man kan få en transplantation. Men Jesus kan också hela hans nya. Vi ber för Fader, vi ber för Anita. Ge henne styrka att gå igenom de här behandlingarna. Och att all cancer ska få lämna hennes kropp i Jesu namn. Du vet om det blir så enorm välsignelse för människor runt omkring. Och vunnit så många för ditt rike, Herre. Och varit en uppmuntrare för många runt omkring. Så ber vi för Adam, Herre. Som behöver en fungerande njur eller fungerande njurar. Och Fader, du är hel, du kan hel. Jesus, du bar det på korset. I Jesu namn så går vi mot all sjukdom som är i hans kropp. Och bryter den attacken mot hans kropp i Jesu namn. Att han ska få styrka varje dag. Att han ska få trötthet när han känner ska få ge vika. Men att du kan också få hans njurar att fungera. Och få växa till på ett, allt får växa till på ett fantastiskt sätt. Där. I Jesu namn. Att helande får komma. Och friskhet att få bli ett vittnesbörd i Jesu namn. Amen. Amen. Tack för att ni har varit med här ikväll. Det har varit jättefantastiskt. Och Gud som har lett er hit till Vision Sverige och vi får ta del av er visdom. Och Gud välsigna ert arbete i församlingen och i New Wine. Nu har vi 4 sekunder kvar så vi säger tack för dig som har varit med ikväll också.